Vill bara nämna att den som vill ha tolkning från engelska till svenska så finns det hörlurar i vid entrén där precis. Men det är precis inledningen. I min inledning så är det lite engelska och det är denna kommissionären medverkar. Sen är det på svenska resten. Men det finns det och då kan man plugga in i där man sitter. Varmt välkomna till socialutskottets offentliga utfrågning om svensk och europeisk cancerstrategi. Sverige har haft en nationell cancerstrategi sedan 12 år tillbaka. Bakgrunden till strategin var en utredning av Kerstin Wigzell. Hon skrev så här i sitt förslag. En långsiktig strategi är nödvändig för att klara en framtida ökning av cancerprevalens. Samhället måste öka sina investeringar i prevention, det mest betydelsefulla för att minska sjuklighet och död i cancer. Kunskapsbildning och kunskapsspridning inom cancervården och prevention måste förbättras. Cancervårdens organisation behöver utvecklas. Nationellt samarbete blir allt mer nödvändigt och måste ges fastare former. Cancervården måste möta framtida patienters krav på information och kvalitet i omhändertagandet. Särskilda insatser behöver göras för att minska skillnaden mellan befolkningsgrupper. Utvecklingen kommer även att ställa stora krav på prioriteringar och ställningstagande till finansieringsformer. Slut på Kerstin Wigzells betänkande. Hon kallade ju sitt betänkande Nationell cancerstrategi för framtiden. Och betänkandet betonade att det är viktigt att det är en nationell strategi, att det är en strategi för framtiden och att det är en särskild strategi just för cancer. Med detta som grund från utredningen har den svenska cancerstrategin utvecklats allt sedan 2010. And I will now continue in English. Och nu kommer jag att fortsätta på engelska, för Europeiska unionen har bidragit till kampen mot cancer under många år. Europas plan mot cancer som lades fram förra året är ett viktigt redskap
för att förstärka arbetet mot den här fruktansvärda sjukdomen. Flera av målen som uppställts i Europas plan mot cancer ligger helt i linje med de svenska strategiinslagen i kampen mot cancer. Och det är bara genom att samarbeta som vi kan åstadkomma det vi vill uppnå. Idag ska vi diskutera hur vi ska förstärka cancerpreventionsarbetet, hur vi ska underlätta för tidig upptäckt, hantera diagnostik och behandling och höja livskvaliteten för de drabbade. Och vi ska diskutera befintliga strategier på nationell och EU-nivå, hur de kan bidra till den här utvecklingen och hur de kan ömsesidigt utveckla och stötta varandra. Och därför är det ett stort nöje att välkomna dagens första talare, fru Stella Kyriakides, som är kommissionär i Europeiska kommissionen med ansvar för hälso- och livsmedelssäkerhetsfrågor. Socialutskottet är mycket glada att kunna hälsa er välkommen idag. Det är viktigt att vi i de nationella parlamenten har kontakt och följer det som sker på Europanivån. Och vi uppskattar verkligen möjligheten att få diskutera de här frågorna direkt med ansvarig kommissionär. Fru kommissionär, varsågod, ni har ordet. Tack så mycket. God morgon, mina damer och herrar. Det är verkligen ett nöje. Vi beklagar det tekniska avbrottet. Will be taking over the presidency. Kommer att överta ordförandeskapet i Europeiska rådet. Och det gläder mig verkligen att hälsofrågor står så högt upp på det svenska ordförandeskapets program. Det här mötet, den här utfrågningen idag äger ju rum samtidigt som den ryska oprovocerade invasionen av Ukraina pågår sedan flera månader. Och i konflikttider är det naturligtvis oerhört angeläget att särskilt fokusera på de mest utsatta, barn och kvinnor och patienter. Det är de som drabbas allra hårdast. Och där i ingår naturligtvis också cancerpatienter. Så jag vill inleda med att säga några ord om just det, att betona den aspekten. Den 24 februari blev en vändpunkt för oss alla på många sätt. Inget var längre detsamma efter det som skedde det datumet. Men solidariteten blev också mycket tydlig. Solidaritet gentemot det ukrainska folket, gentemot patienter och alla de som flydde undan kriget. Från de medlemsstater som befinner sig längs och delar gräns med Ukraina och så många EU-medborgare som har öppnat sina hem och sina hjärtan för flyktingar från Ukraina. Vi inrättade omedelbart ett solidaritetssystem för att underlätta för att flytta ukrainska patienter till grannländer och till andra EU-länder. För det är viktigt att de kan få fortfölja sina viktiga vårdinsatser. Och där ingår förstås cancerpatienter. Vi har nu lyckats flytta så många som uppåt 500 patienter, såväl vuxna som barn. Och vi måste försäkra oss om att de här patienterna kan fortsätta få den vård och omvårdnad de behöver. Och det här inbegriper naturligtvis inte enbart medicinsk vård utan också psykiatrisk och psykologisk vård. Det är många kvinnor och flickor som har blivit utsatta för fruktansvärda sexuella övergrepp under kriget. Till exempel. Och jag vill ta tillfället i akt nu när jag vänder mig till Sveriges riksdag att tacka Sverige för deras oerhört omfattande insatser i form av att erbjuda sig att ta emot patienter från Ukraina inklusive patienter med cancer. Och man har visat verklig solidaritet och handlingskraft. Solidaritet är naturligtvis oerhört viktigt när det gäller cancervård. Ska vi lyckas i arbetet med att hantera cancerutmaningen och ändra verkligheten så som den ser ut så måste vi arbeta tillsammans. Det måste vi göra rent medicinskt inom olika yrkeskårer men även mellan stater, forskningsgrupperingar och andra beslutsfattare. Alla måste vara med. Även i andra politikområden, det gäller transport, jordbruk, utbildning och stadsplanering.
Och alla medlemsstater måste vara med på detta. Och det är det sätt vi har valt att arbeta med Europas plan mot cancer. Och jag vet att Sverige under lång tid har haft mycket effektiv cancerbehandling. Man har en nationell cancerstrategi för framtiden sedan 2010. Med tydligt fokus på förebyggande insatser, på tidig upptäckt, på livskvalitet, på jämlikhet i behandling och vård. Och det här är grundläggande principer i den europeiska planen, Europas plan mot cancer. Men alla medlemsstater står inför stora utmaningar inom hälso- och sjukvårdssystemen. Pandemin, covid-19 har ju, mina damer och herrar, bidragit till de här utmaningarna, förstärkt dem och ytterligare kastat ljus över det faktum att vi måste ha beredskapsplaner på plats så att vi kan agera vid behov. Vi vet från uppgifter och från WHO-statistik att det finns oerhört många cancerpatienter som inte har fått tillgång till screeningprogram och insatser under pandemin. De har inte fått tillgång till den behandling de behöver. Och det innebär att vi kan stå inför en situation där många patienter nu får sen upptäckt när det gäller cancer. Och det kommer att påverka de utmaningar vi har under de närmaste åren. Och allt eftersom tiden går så blir pressen allt mer omfattande på systemet och på alla yrkeskategorierna, läkare, sjuksköterskor och så vidare. Alla inom de yrkeskategorierna är ju våra hjältar i Sverige och på andra håll. Det här är sånt som vår plan ska hantera och jag uppfattar den som ett löfte till EUs medborgare. För allra första gången så har vi nu 4 miljarder euro som avsatts för att vi ska kunna uppfylla, förverkliga det löftet. Nu är det 1 år sedan planen kom på plats och ska genomföras. Vi har gjort avsevärda framsteg och trots covid-19-utmaningarna så har vi alltså inte missat något av målen i våra flaggskeppsinitiativ. Det är ett av kommissionens mål och jag vill varmt tacka Sverige för de viktiga bidrag ni har gjort under det senaste året. Inklusive medlemsländernas arbete mot cancer. Jag ska inte tala så mycket om det här, men jag vill tala om några av de huvudsakliga åtgärderna. Vi talar om en hälsosam livsstil, det är ett initiativ. Vi talar om förebyggande arbete. Vi har inrättat ett program för utbildning i specialiserad cancervård. Därför att vi vet att vi behöver nödvändiga kompetensen på plats i alla medlemsländer. Och vi arbetar nu för att uppdatera EUs kodex mot cancer. Det här är åtgärder som gör att medborgarna kommer att se specifika fördelar med detta. Det handlar om att ge bättre information till medborgarna. Vi kommer öka medvetenheten. Vi kommer utbilda vår vårdpersonal bättre och det kommer leda till en bättre omvårdnad. I Sverige deltar i 3 gemensamma åtgärder som lanserades 2021. Det handlar om en storskalig HPV-vaccinkampanj, där har vi fastställt ett ambitiöst mål. Till 2030 ska vi, åtminstone 90% av alla flickor i EU ska vara vaccinerade. Och vi ska också öka antalet pojkar som vaccineras. Vi har fastställt ett mål för ett övergripande cancernätverk i EU. Så att det alltså ska finnas ett nätverksarbete i EU så att alla ska få tillgång till diagnostik och tillgång till nya läkemedel. Vi måste arbeta övergripande och de nationella cancercentrum måste samarbeta. Och vi inrättar ett europeiskt centrum för kunskap. Det handlar också väldigt mycket om prevention och främjande av hälsa. Prevention är centralt i planet. Och vi arbetar också för att utvidga screening till andra typer av cancer. Förutom att utveckla riktlinjer, alltså också utvidga det till andra typer av cancer. Och ett viktigt initiativ för det här året är ett initiativ som tittar på olika cancerrelaterade initiativ och samlar dem.
Vi har också lanserat ett arbete för rättvisa när det handlar om att få tillgång till finansiella instrument. Och jag vill bara säga några ord om detta. Det är inte acceptabelt att personer som har genomgått cancer, slutfört sin behandling, det kanske var 10-15 år sedan eller mer, det här gäller också barn, det är tack och lov så att många barn överlever sjukdomen idag, men man diskriminerar mot dem på många områden under resten av deras liv idag. Och det inbegriper deras möjlighet att få lån eller en livförsäkring eller köpa ett hus, alltså tillgång till finansiella tjänster. Och för första gången tar vi oss an det här på EU-nivå. Vi har lanserat det här instrumentet om rättvisa när det gäller tillgång till finansiella tjänster i alla medlemsländer. Det här handlar om rätten till att bli bortglömd. Det handlar om att patienter ska kunna fortsätta med sina liv efter det att de har blivit friska utan att diskrimineras på ett helt vanligt sätt. Och till sist, den 7 maj, så lanserade vi vårt förslag om det europeiska hälsodataområdet. Och det här tror jag kommer bli ytterligare en pelare i det europeiska hälsoområdet som vi har börjat arbeta med sedan pandemin. Och där kommer det finnas två delar. Å ena sidan kommer alla patienter i EU att få tillgång till sina egna hälsodata. Det vill säga all screening, all bilddiagnostik och så vidare. Journalerna kommer att finnas tillgängliga för medborgarna hela tiden. Så var som helst de reser så kommer de att kunna ge läkare och vårdpersonal tillgång till den här informationen. Och de kommer då kunna få rätt omvårdnad. Och det här kommer förstås att vara anonymt. Och till sist så vill jag dela med mig av en sak personligen. Jag har överlevt cancer. Det här är ett väldigt personligt åtagande för mig, för kommissionen och för ordförande van der Leyen, alla våra kollegor. Det här är en unik chans att verkligen få till en plan som är EUs plan mot cancer. Och jag ser verkligen fram emot att få samarbeta med det svenska ordförandeskapet och riksdagen för att hålla den här planen vid liv. Och se till att vi kan leverera när det gäller alla de löften som vi nu har avgett. Tack så mycket. Thank you very much for your address. Tack så mycket för det anförandet som ju är oerhört tydligt när det gäller hur Europas plan mot cancer ska fungera. Nu ska vi öppna upp för ett par frågor från socialutskottet. Dag Larsson från Socialdemokraterna först. Tack ordförande och tack fru kommissionär Kyriakides. Tack för ett mycket intressant anförande. Som ni vet så beror ju hälsojämlikheten och chansen att överleva cancersjukdom på många olika faktorer. Socioekonomiska faktorer, var man bor, att det är dyrt med optimal diagnostik, med läkemedel och behandling. Hur bedömer ni att ni och EU kan agera rent konkret för att verkligen övervinna de utmaningarna? Tack. Ska jag svara på en fråga i taget? Ja, tack. Då gör vi så. Det stämmer att ojämlikheter på hälsoområdet är absolut något som föreligger både inom och mellan EUs medlemsstater. Om det gäller cancervård så är det inte ens så inom ett och samma land att alla har samma tillgång till vård och så vidare. Och covid har bara förstärkt det. Det är inte godtagbart. Inom EU ska ju alla medborgare har rätt till samma högkvalitativa vård, rätt till behandling och så vidare, oavsett var de är bosatta. Det här är ett fokusområde i Europas plan mot cancer. Och på världscancerdagen idag, den 4 februari, så sjösatte vi första fasen i registret mot ojämlikheter på cancerområdet. Det är ett av flaggskeppsinitiativen som identifierar förutsättningar och problemområden inom och mellan medlemsstater. Jag vill vara tydlig med att säga att det handlar inte om att peka ut någon.
och ställa någon vid skampålen, utan vi vill identifiera de områden och de särskilda utmaningar som kräver åtgärder och dit vi kan rikta och styra in interventioner och investeringar så att det gynnar alla medborgare. Och vi kommer att göra det här på ett antal olika sätt. Bland annat ska vi förstärka telemedicin, vi ska använda de europeiska referensnätverken. Vi kommer att titta på hur vi kan agera när det gäller screening och högkvalitativ vård. Och jag ser fram emot att arbeta i nära samarbete med det svenska EU-ordförandeskapet för att täppa till de här luckorna och minska på klyftorna. För så småningom kommer vi att kunna redovisa resultaten av de här insatserna. Vi kommer att kunna arbeta gemensamt för att minska på klyftorna och se till att våra medborgare får det de verkligen förtjänar på alla områden, inklusive cancervård. Tack så mycket. Då ger jag ordet till Camilla Waltersson Grönvall från Moderaterna för nästa fråga. Varsågod. Tack så mycket och ett hjärtligt tack till kommissionären för att du är med oss här idag. Och vi är särskilt glada över att kommissionären har nämnt det långa engagemang som vi haft i Sverige när det gäller cancerbehandling och omvårdnad. Screening har nämnts idag och det är förstås väldigt viktigt med tidig upptäckt. Enligt den nya strategin, hur ska EU kunna göra screening tillgängligt i hela EU? Och vilken roll anser kommissionären att EU har i framtiden i samband med det? Tack. Ja, tack så mycket. Ja, EU spelar en avgörande roll. Vi säger alltid att tidig upptäckt räddar liv. Det har blivit en fras som vi alla känner till. Visst, tidig screening, tidig diagnos räddar liv, det är sant. Och cancerbehandling i ett tidigt skede har inte bara betydelse för patienternas livskvalitet, utan det är också viktigt för hälso- och sjukvården som system och hur de kan hantera situationen. Så vi tar upp det här i EUs plan mot cancer. Vi arbetar med att uppdatera riktlinjerna för screening. De riktlinjer som har funnits, de har funnits på plats sedan 2003 faktiskt. EUs riktlinjer, 20 år nu. Men tänk er, vetenskapen har ju förändrats otroligt mycket. Så nu arbetar vi tillsammans med medlemsländerna för att samla in den senaste kunskapen. Och vi avser att göra tre saker. För första att uppdatera dessa riktlinjer. För det andra så vill vi se till att till 2025 så ska 90% av alla medborgare i EU ha tillgång till screening för tjock- och ändtarmscancer. Det är väldigt tydligt. Och vi vill också utvidga våra screeningrekommendationer. Ja, förlåt, för tjock- och ändtarmscancer och 90% för livmoderhalscancer och bröstcancer. Och vi vill utvidga våra åtgärder när det gäller screeningprogrammet. Därför att vi tror verkligen på det som en effektiv åtgärd. Tack så mycket. Thank the commissioner. Och jag skulle ännu en gång vilja framföra ett hjärtligt tack till kommissionären för att ni kunde delta idag i vår utfrågning. Och då ska vi gå vidare med nästa talare på vårt program. Jag hoppas att vi kan fortsätta den här dialogen i framtiden. Varmt tack till er. Och jag hoppas att jag ska kunna komma och besöka er på plats under det svenska EU-ordförandeskapet så att vi kan diskutera och ha en dialog tillsammans. Tack så mycket. Varmt tack. Då går vi vidare med företrädare för regeringen och vi har idag med oss statssekreterare Tobias Lundin Gärdås. Varmt välkommen, ordet är ditt. Tack, tack så mycket, tack fru ordförande. Och då ska vi se,
Det är den här jag byter bilder med. Och fint att vara här. Och jag vill inleda med ett varmt tack till socialutskottet och inte minst socialutskottets ordförande och presidie för att arrangera den här konferensen, den här utfrågningen, den här hearingen, den här dagen. Jag tror att jag talar för alla när jag säger att i Sveriges riksdag är det 8 partier. Vi har 21 regioner, ett stort antal olika partipolitiska konstellationer runt om i vårt land. Att arbeta med cancerfrågan och våra ambitioner i att knäcka cancern. De ambitionerna måste gå bortom tillfälliga politiska majoriteter eller tillfälliga politiska konjunkturer. Vi måste jobba tillsammans och jag är verkligen glad för den här dagen och det här initiativet. Varje år diagnostiseras 60 000 nya cancerfall i Sverige. Och cancer är nu den vanligaste dödsorsaken i Sverige i befolkningen under 80 år. Och att säkerställa att den svenska cancervården är jämlik, effektiv och innovativ i alla stadier är därför en helt prioriterad fråga för regeringen. Men diskussionen om cancer och hur vi kan utveckla vår politik men också våra insatser har under de senaste åren tagit sig allt bredare uttryck. Cancer idag är inte alltid bara en fråga om liv och död utan kan handla om att leva under en längre period med en cancerdiagnos. Rätten till ett gott liv efter en cancerdiagnos med såväl sår i själen som en ömmande kropp. Alla de där perspektiven på cancerpolitiken tycker jag har blivit allt tydligare under de senaste 10 åren. Och det är såklart en utveckling regeringen välkomnar. Vi måste ha en bred approach när vi utvecklar vår politik och vår cancervård. Alla har vi egna erfarenheter eller någon i vår närhet eller familj som drabbas. Och det är bara att gå tillbaka till sina egna erfarenheter och exempel för att också förstå hur mycket det har hänt. När jag var liten så stod min mormor mig väldigt nära. Jag glömmer aldrig samtalet när hon ringde mig och jag var förkyld den där dagen och så sa hon så här, men det, vet du vad Tobias, det finns förkylningar går över men alla sjukdomar gör inte det. Jag har cancer och jag kommer gå bort i cancer, sa min mormor till mig. Hon har drabbats av livmoderhalscancer och idag när vi pratar om livmoderhalscancer så är det en av de cancerformer vi hoppas kunna utrota genom den vaccinering mot HPV som bedrivs i Sverige för flickor sedan 2010 och för pojkar sedan 2020. Så mycket har hänt, men vi alla bär på egna erfarenheter, berättelser, oro, rädsla för cancer, en kollega, en närstående. Och samtidigt så bär vi på ett hopp om att utveckla cancervården och att de stora framgångar vi har sett sedan cancerstrategins tillkomst 2009 också ska bära framåt. För jag tycker att det är en styrka för vårt land, för Sveriges riksdag och regering, att vi har kunnat jobba utifrån den här övergripande riktningen. Den nationella cancerstrategins tillkomst år 2009, de regionala cancercentrernas etablering 2010. Vi har den långsiktiga planen mot cancer från 2018, den svenska life science-strategin från 2019 och nu det som kommissionär Kyriakides pratade om, den europeiska planen då från 2021 och kanske också nämna de standardiserade vårdförloppen från 2015. Precis som fru ordförande nämnde här inledningsvis så har det varit 12 år och 12 på vissa sätt, eller på många sätt, framgångsrika år där mycket utveckling har skett inom den svenska cancervården. Och den svenska cancervården ligger idag långt fram när det gäller behandlingsresultat. Sverige har ett av EU-ländernas lägsta andel dödsfall efter cancerdiagnos med cirka 15% lägre dödsfall än resten av den europeiska unionen. Och 70% av alla vuxna lever i 10 år till efter en cancerdiagnos i Sverige. Det är självklart en stor framgång, även om väldigt mycket mer kan göras. Inte minst vill jag påtala de brister vi har när det gäller ojämlikhet, både mellan grupper i befolkningen och geografiska ojämlikheter. Det går till exempel att se att personer med högre utbildning och medianinkomst då i högre utsträckning deltar då i de screeningprogram vi hade frågor om här under Kyriakides dragning.
Och syftet med cancerstrategin och regeringens arbete är att få en mer sammanhållen, tillgänglig och effektiv cancervård som också långsiktigt kan möta utveckling inom områden och komma till rätta med ojämlikheter både mellan befolkningsgrupper och geografiskt. Och de fem nationella målen inom cancerstrategin, de har ni väl alla uppskrivna på väggen hemma kanske. Men för att påminna församlingen och kanske ni som tittar hemifrån, så är det ju ett, att minska risken för insjuknande cancer. Här kan mycket mer göras, absolut. Vi har också att förbättra kvaliteten i omhändertagandet utifrån ett tydligt patientperspektiv. Och här har ju RCCs arbete inte minst varit otroligt betydelsefullt. Vi har tre, förlänga överlevnadstiden och förbättra livskvaliteten efter en cancerdiagnos. Och fyra, minska regionala skillnader i överlevnadstid. Och fem, minska skillnader mellan olika befolkningsgrupper i insjuknande och överlevnadstid. Och den långsiktiga inriktningen för det nationella arbetet med cancervården är som sagt en stor styrka för vårt land. Vi har sagt att strategin i huvudsak från 2009 är bra, men att den löpande måste uppdateras och förnyas. Och det finns inget syfte med att för ofta eller beroende på skiftande politiska majoriteter byta cancerstrategi, utan den långsiktiga inriktningen ska ligga fast, men vi ska förnya och förstärka den löpande. Och därför så har vi också då från 2018 då, den långsiktiga inriktningen för det nationella arbetet med cancer. Och varje år uppdateras cancerstrategin genom en överenskommelse med Sveriges kommuner och regioner i ett samarbete jag skulle säga fungerar alldeles utmärkt. Vi har idag en nivå på våra överenskommelser på ungefär 600 miljoner. Och den långsiktiga inriktningen för det nationella arbetet med cancervården syftar till att skapa vägledning som ska ligga till grund för fortsatta insatser för att rusta cancervården inför framtidens utmaningar. Inriktningen ska synliggöra områden och insatser som är viktiga för ett nationellt effektivt arbete med cancervården. Och strategin är ju såklart en viktig del som då med de kompletteringar med överenskommelserna som jag nämnde hela tiden innebär att vi förnyar och uppdaterar vårt arbete och att vi hela tiden måste förhålla oss pragmatiska kring ändamålen för att hela tiden se vilket mål vi strävar efter. För 2022 års överenskommelse inriktad på det fortsatta arbetet för mer jämlik och effektiv cancervård, bland annat då genom prevention och tidig upptäckt, tillgänglig och god vård med fokus på patienten, kunskapsutveckling, kompetensförsörjning och forskning samt tillgång till och användning av medicinska teknologier. Jag vill också nämna de totala insatserna på hälso- och sjukvårdens sida. Vi kan ju se att svensk hälso- och sjukvård tar allt större andel av den totala av BNP. Vi har en utveckling under de senaste åren som har varit i så mått en positiv riktning. Alltså sjukvårdens totala andel av BNP ökar och de totala anslagen till svensk hälso- och sjukvård är högre än någonsin, även om man räknar bort då de tillfälliga coronastöden, så ligger vi i en bra riktning med fortsatt ökade tillskott. Men det handlar inte bara om en ekonomisk resursfråga. Det har ju inte minst arbetet inom med standardiserade vårdförlopp visat, utan vi kan göra väldigt mycket genom att skapa ett bra tryck, en bra samverkan, en bra samordning och också kräva tydlighet och tidiga resultat för att kunna förbättra den långsiktiga överlevnaden. Men jag vill nämna några av de andra satsningarna då som görs utöver då det som ligger i riktningen för strategin, så är ju utrotningen av HPV och livmoderhalscancer såklart alldeles särskilt viktig. Och det vaccinationsprogram som finns då sedan 2010 för flickor och 2020 för pojkar kommer få resultat, och vi måste göra såklart och följa frågan väldigt noga så att vi får en väldigt god täckning. Och kommissionär Kyriakides är ju inne på de målsättningar som finns inom Europeiska unionen med mycket god täckning, och även det kommer såklart ha effekt på oss här i Sverige.
förebyggande insatser. Och där vill jag nämna att vi från regeringens sida ger ett ekonomiskt stöd till professionsorganisationer som arbetar med att förebygga och behandla ohälsosamma levnadsvanor som kan leda till cancer. Här skulle jag ändå vilja säga att det är ett område där vi kan utveckla mer sambanden med till exempel alkoholkonsumtion eller övervikt, fetma och cancer blir allt tydligare, och det finns mycket mer att göra på det området. Och Sverige ska också vara ett föregångsland när det gäller individanpassad diagnostik och behandling inom hälso- och sjukvården, däribland då självklart cancer. Regeringen har därför bland annat gett finansiella bidrag till GMS för att bedriva pilotprojekt inom utveckling av gensekvensering för diagnostik av bröst- och äggstockcancer samt barncancer. Helsekvensering är ett viktigt verktyg för att tidigt kunna ställa rätt diagnos och erbjuda en mer effektiv och individanpassad behandling. Och idag kan jag avslöja att vi från regeringens sida kommer besluta om att även bevilja en ansökan om ytterligare medel för att utveckla den här piloten till att även omfatta avancerad lungcancer. Det här är ett område med oerhörda möjligheter. Avslutningsvis vad gäller den nationella cancerstrategin så vill jag också bara nämna life science-strategin. Jag tycker att den är viktig att nämna. Vi lyfter ofta skogen och malmen när vi pratar om svenska landvinningar. Men jag skulle ändå vilja säga att om man skulle måla taket i riksdagshuset idag så skulle man också ha en bild på den svenska läkemedelsindustrin. Hand i hand, det offentliga och det privata har gjort stora landvinningar. Och att Sverige ska vara vägledande och ligga mycket långt framöver när det gäller utveckling av nya läkemedel är såklart helt centralt för att vi ska knäcka cancern. Och Sverige som kunskapsnation om vår nära samverkan mellan universiteten och sjukvården och då den industri vi har och vara stolta över. I det så finns väldigt stora möjligheter och också såklart stora utmaningar för politiken att hålla jämna steg med den utveckling av nya läkemedel som finns. Och inte minst för att undvika ojämlikhet när det gäller vilka som får tillgång till de läkemedlen. Avslutningsvis så vill jag också säga några ord om EU:s plan mot cancer. Och precis som ni har hört ställer Kyriakides prata om så ska jag hålla mig väldigt kortfattad kring det. EU lanserade ju den här gemensamma cancerplanen 2021. Och vi ser den som ett alldeles utmärkt komplement till den svenska cancerstrategin och i hela det arbetet. Och att vi har väldigt mycket att lära av varandra inom den europeiska unionen. Och även om de svenska resultaten ligger långt fram så finns det såklart diagnoser i Sverige där vi ligger sämre till. Så att vi hela tiden ska jobba tillsammans och utvecklas som union. Och inte minst de diskussioner vi har haft så sent som i veckan i socialutskottet om hälsodata. Där finns alldeles utmärkt. Ett exempel på vilka landvinningar som kan göras inom läkemedelsindustrin om vi på ett säkert och tryggt sätt kan tillhandahålla patientdata på ett bättre sätt. Då kommer vi kunna få stora landvinningar. Så därför vill jag avslöja att vi idag att vi kommer att ha en cancerkonferens i Stockholm under det svenska ordförandeskapet. Jag noterar att Kyriakides säger att hon ska komma på plats nästa gång. Kanske kan den här konferensen vara ett sådant tillfälle. Jag hoppas att vi kan göra det. Tillsammans, både riksdag och regering har stora möjligheter till att vara engagerade under svenska ordförandeskapet. Så att den europeiska delen kompletterar den svenska delen och vi ska fortsätta med en mycket tydlig riktning när det gäller cancerpolitiken och vi ska göra det tillsammans. Avslutningsvis vill jag hälsa från socialminister Lena Hallengren som idag befinner sig i New York och Washington. Hon är utomordentligt tacksam för de initiativ ni har tagit till att arrangera den här dagen. Vi måste göra det här tillsammans, jobba hårt tillsammans och sätta upp vad är nästa mål för 2023 ordförandeskapet och sen därefter 2025-2027 och utveckla våra överenskommelser och jobba ännu tajtare tillsammans med regionerna inom det huvudmannaskap vi har idag för att nå ytterligare framgångar i åren som kommer. Med det vill jag tacka för möjligheten att vara här och önska er en riktigt trevlig dag. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket statssekreterare. Och vi kommer att gå vidare då till Sveriges kommuner och regioner. En applåd förstås. Sveriges kommuner och regioner som idag representeras av Hans Hägglund som är nationell cancersamordnare men också ordförande för RCC i samverkan. Varsågod. Tack fru ordförande. Det är en viktig dag idag, en viktig förmiddag att få diskutera cancerfrågorna.
Hans Hägglund heter jag och har en bakgrund som cancerläkare sedan början av 90-talet. Har tillbringat en hel tid med cancerforskning de senaste 10 åren som chef och ledare inom cancerområdet. Då ska vi se om den här funkar. Så. Pandemin har haft ett stort antal negativa effekter på vårt samhälle. Men inom EU har den stärkt satt fokus på hälsofrågorna. Och EU håller nu på att skapa en riktigt stark hälsounion. Nästa steg är att fokusera framåt på cancerfrågorna. I EU insjuknar en medborgare var 9:e sekund i cancer. 2020 insjuknade nästan 3 miljoner invånare i cancer. 1,3 miljoner avled. Trots att det endast är 1/10 av befolkningen i EU totalt sett i hela världen så finns här 1/4 av alla cancerfall. Det här beräknas kosta cirka 100 miljarder euro per år. Stella nämnde det att det är fortsatt en ojämlik vård. Det finns skillnader i outcome när det gäller till exempel överlevnad på upp till 20-30% mellan olika diagnoser och inom diagnoserna. Vi vet att ungefär 40% av alla cancerfall kan förebyggas. 4 av 10. Vi vet också att 8-9 av 10 hjärt-kärlsjukdomar kan förebyggas. Men trots detta så lägger en EU-medlemsstat i snitt 3% av sjukvårdsbudgeten på att förebygga sjukdom. Tobias har fint gått igenom det här, men det var ett lyckat drag att presentera delbetänkandet 2009. Man kunde ju valt någon annan sjukdom givetvis. Man valde cancer, jag tror att det var klokt. Cancer omfattar så många olika delar av hälso- och sjukvården. Och 2010 kunde man sätta spaden i jorden och börja arbeta med de här frågorna på allvar. Då skapades 6 regionala cancercentrum, 1 i varje sjukvårdsregion. Man tillsatte en nationell cancersamordnare. Man tog fram de 5 övergripande målen och man hade fokus på 10 insatsområden. 2017, efter ett rådslag, togs den långsiktiga inriktningen fram. En stor skillnad där var att man inkluderade också barn i den här strategin. Och vi inom RCC-samverkan har tagit fram en gemensam inriktning för att bättre nå ut i regionerna kring hur vi ska prioritera i de här frågorna. Inte minst i diskussion med staten när det gäller nya överenskommelser. Det som är nytt och väldigt positivt och som kan sätta lite mer tryck på de här frågorna, det är att vi nu också har en europeisk cancerplan. Det finns 4 områden inom canceröverenskommelsen 2022. De här områdena täcker allt från förebyggande vård till palliativ vård. Det finns ett stort fokus på prevention och förebyggande åtgärder och tidig upptäckt, men också tillgänglig och god vård, kunskapsutveckling, kompetensförsörjning och forskning, men också tillgång till och användning av medicinska teknologier. Det här är det vi i dagligt tal kallar för precisionsmedicin. Till varje sånt här område så kopplas då ett antal insatser och de här insatserna då implementeras via RCC-samverkan ut i de regionala cancercentrumen och in i sjukvården. Den här överenskommelsen omfattar 530 miljoner kronor och här går majoriteten av medlen ut i regionerna för att arbeta med framförallt tillgänglighetsfrågor. Det har varit stort fokus på de standardiserade vårdförloppen. En annan stor del går också till utvecklingen av barncancervården. Den svenska cancerstrategin har framförallt haft fokus på olika kunskapsstöd. Ett sådant viktigt område är de nationella vårdprogrammen. Vi har gått från att i princip inte haft några nationella vårdprogram innan strategin presenterades till att idag ha över 50 nationella vårdprogram.
Det här gör att vi kan räkna med att få samma vård var vi än bor i Sverige om vi följer de här vårdprogrammen. Ett annat stort fokus har varit de standardiserade vårdförloppen. Det här är en sjukdomsresan eller sjukresan från primärvården in på sjukhuset och till start av första behandling. Idag finns det drygt 30 standardiserade vårdförlopp och det här garanterar att patienten ska utredas på ett och samma standardiserat sätt. Man har också satt olika ledtidsmål kopplat till detta. Och vi har också ett antal cancerregister för att följa upp och utvärdera hur cancervården fungerar. En annan stor och viktig del i vårt arbete har varit det som här står regimbiblioteket. Tidigare så fanns det ett antal pärmar på varje klinik och man fick leta där efter den behandlingen som en kvinna med bröstcancer skulle få. Det kunde se väldigt olika ut i landet. Idag finns det ett nationellt regimbibliotek. I det biblioteket så finns det över 600 regimer. Så var man än är aktiv inom sjukvården kan man plocka ner samma vårdprogram eller regim. Det vi arbetar med just nu är att rulla ut något som kallas för Min vårdplan. Och det är information till patienten så patienten ska kunna följa sin vårdresa. Men det är också information om de olika diagnoserna. Det som är väldigt aktuellt nu det är de individuella patientöversikterna. Och det är ett verktyg där läkaren kan sitta med patienten och anhöriga och man kan få patient kan få en översikt eller en vy på en sida på datorn om förloppet. Vilka behandlingar har givits? Hur ser labbvärdena ut? Det här kan förfalla då ganska simpelt, men sitter man på en mottagning så kan det ta en kvart, en halvtimme, en timme att förbereda ett besök om patienten har varit med länge. Och det här ger en överblick bara på någon minut över hela resan. Vi har en god cancervård. Vi vet att över 70% av våra patienter idag överlever. Ungefär 85% av barnen överlever. Både den svenska och den europeiska cancerstrategin har kommit till för att minska ojämlikheter, förbättra tillgängligheten och öka kvaliteten i vården. Har vi då nått ända fram? Kan vi känna oss nöjda? Nej, det kan vi inte. Stella tog också upp de ojämlikheterna som finns mellan medlemsstaterna. Men vi har ojämlikheter även i Sverige. Därför är det oerhört viktigt att vi får fortsätta att arbeta med cancerstrategin, att vi får sätta ännu större fokus på cancerstrategin och att vi får komplettera den svenska strategin med den europeiska. Jag har valt att ge några exempel här på ojämlikheter som vi ser i Sverige. Om vi tittar på de standardiserade vårdförloppen och jämför Örebro med Region Norrbotten så ser vi att 97% av örebroarna inkluderas i ett standardiserat vårdförlopp jämfört med 63% i Norrbotten. Väljer vi att titta på läkemedel till exempel så tittar vi på ett läkemedel som används vid bröstcancer, vid återfall. Så ser vi att sydöstra regionen använder det här läkemedlet till 10 av 100 000 invånare medan väst till 2,7. Väljer vi att titta på bröstcancerscreening, det här är från Cancerfondsrapporten, och titta på kommunen Bollnäs och jämför med Tidaholm så är det 93% av kvinnorna i Bollnäs som genomgår en bröstcancerscreening jämfört med 51% i Tidaholm. Och om vi då tittar på överlevnad så har man i en ganska färsk avhandling tittat på hur det skiljer sig i överlevnad i en diagnos som heter myelom, en blodsjukdom. Och man ser här att Stockholm, Gotland har en signifikant bättre överlevnad för sina myelompatienter jämfört med övriga regioner. Den europeiska cancerplanen presenterades februari 2021. Det är en rekommendation. Den har inte haft genomgått den sedvanliga processen med trepartssamtal. Men däremot så har regionkommittén och den ekonomiska sociala kommittén lämnat in sina yttranden. Och båda har antagits vid plenarsessionerna. Och i regionalkommitténs arbete så
var Birgitta Sakrideus, regionalråd i Dalarna, rapportör, och jag var hennes expert eller sakkunnig i den här processen. Det satsas, som ni hörde också, mycket pengar, 4 miljarder euro på den europeiska planen. Och den är strukturerad på ett liknande sätt som den svenska cancerstrategin kring 4 centrala åtgärdsområden. Där preventionsarbetet är viktigt, även tidig upptäckt, screening, diagnos och behandling, men också cancerpatienternas och canceröverlevarnas livskvalitet. Den här består av 10 flaggskeppsinitiativ att jämföra med våra 10 områden. Och kopplat till de här flaggskeppsinitiativen så finns ett antal, 30 drygt, stödjande åtgärder. Det som är så fint i det här är att det är inte bara en plan för att bekämpa cancer, utan det här finns det enorma resurser för forskning. EU har ett forskning- och innovationsprogram som kallas för Horisont Europa 21-27. Och man har också 5 missions, och ett av de här missions är just cancer. Det är ett av missions tillsammans med klimatfrågorna, friska vatten, klimatneutrala smarta städer och markhälsa och livsmedel. Budgeten för det här är nästan 100 miljarder euro. Och här har vi möjlighet att söka pengar för att fortsätta utveckla vår cancervård. Den europeiska cancerplanen fokuserar på prevention, och det här spänner ganska brett. Det är allt från luftföroreningar, minska alkohol, tobak till övriga viktiga åtgärder som mobilitet och så vidare. Tidig diagnostik nämndes, screening är viktigt, dels att implementera de screeningprogram som inte idag är uppe, till exempel lungcancer, prostatacancer i Sverige, men också att utveckla de screeningprogrammen som finns. Precisionsmedicin är också oerhört viktigt här, och här är det då utveckling av de diagnostiska metoderna, de läkemedlen som kan användas inom precisionsmedicinen, dels för att förbättra överlevnad men också för att minska komplikationerna av behandlingarna. Och här är datadelningen en stor och viktig del, men även canceröverlevares livskvalitet. Stella berörde det också. Det ska vara självklart att man ska få tillgång till finansiella tjänster, till exempel om man har haft en cancerdiagnos. Så den här planen spänner väldigt brett och har ett patient- och anhörigfokus, men också ett stort barnperspektiv. Den här kräver ett tvärsektoriellt engagemang. Den kräver också, eller den här kan utvecklas mycket mer effektivt i samarbete med läkemedelsindustrin, myndigheter, universiteten och så vidare. Jag tror att den här planen kan hjälpa oss att ta oss bort från silos och stuprörstänk som vi har besväras av fortfarande idag. Det finns också tydliga målsättningar. Några nämndes, 90% av kvinnorna eller flickorna ska vaccineras med HPV-vaccin till exempel. 90% av medborgarna ska ha tillgång till det screeningprogrammet som är aktuellt och så vidare. Men också digitalisering och datadelningsfrågan är här oerhört viktigt. Dels för att kunna använda data för att utveckla vården, dels i forskningen, men också för att kunna utbyta patientjournaldata och så vidare. Den här planen bygger också upp nya partnerskap, nätverk. Det finns en stor budget där vi behöver vara en del av detta. Och den har ett stort fokus på forskning och innovation. Den europeiska cancerplanen, det är vår cancerplan. Och det här är min sammanfattning. Och vi ser nu att cancerområdet är i fokus inom EU. Det här ger oss här i Sverige möjligheter att påverka, utveckla och förstärka det här arbetet. Jag tror att det här kan bidra till en ökad jämlikhet och också förbättra kvaliteten i cancervården här i Sverige. Det finns stora möjligheter för Sverige att bidra till och lära av den fortsatta utvecklingen inom cancerområdet. Den här planen är så
stor, omfattande, bred. Så jag skulle föreslå, eller jag tycker att det finns ett behov av, att utreda hur den här planen kan integreras och sammanflätas med den svenska cancerstrategin. I Sverige är det flera aktörer just nu som är involverade. Det är SKR, det är Socialstyrelsen, det är Folkhälsomyndigheten, det är Vinnova, Vetenskapsrådet och så vidare. Det finns behov av samordning, det finns behov av samarbete, och därmed slutar jag. Tack. Tack så mycket, Hans Hägglund. Värdefullt att få del av dina erfarenheter och kunskaper. Vi ska gå vidare. Jag vill bara be alla som ska medverka att håll tiden, så klarar vi hela förmiddagen inom angiven tid. Gå vidare med Barncancerfonden. Välkommen Kerstin Sollebrand som är senior forskningsexpert. Ordet är ditt. Tack så mycket. Jag vill börja med att tacka för att jag har fått möjligheten att komma hit och prata om barn och cancer idag. Och jag hoppas att under mina 10 minuter här nu att jag kan övertyga er om vikten av att ta med också barnens perspektiv när framtidens cancervård nu planeras. Nej, det var nog sista bilden där. Nej, det var första. Ja. Så Barncancerfonden är idag Sveriges enskilt största finansiär av barncancerforskning och har på så vis bidragit till att överlevnaden har ökat från 50-85% sedan vi grundades i början av 80-talet. Men trots detta så drabbas ett barn om dagen av cancer, och barncancer är fortfarande den vanligaste dödsorsaken bland barn mellan 1 och 14 år i Sverige. Vi jobbar mot visionen att alla som drabbas av barncancer ska leva och inte bara överleva. Det betyder att det finns mycket kvar att göra för att alla barn som drabbas av cancer ska överleva. Och för att både livsvillkoren för barncanceröverlevarna och behovet av stöd till barnet och dess närstående är tillfredsställda. Barncancer skiljer sig från cancersjukdomar som drabbar vuxna. Barn röker inte, dricker inte alkohol, har inte utsatts för skadande solstrålning under många år och äter oftast hälsosam kost. Barncancer är därför inte relaterat till livsstil och går därför inte att förebygga på samma sätt som vuxencancer. Barn får också andra typer av cancer. Bröstcancer till exempel är en cancerform som framförallt drabbar vuxna, medan neuroblastom är en typisk barncancersjukdom. Barns kroppar växer och utvecklas, vilket gör att mediciner påverkar barn annorlunda än vuxna. Och dessutom så har barn ett långt liv framför sig efter avslutad cancerbehandling, vilket gör att de löper en större risk att utveckla sena komplikationer jämfört med vuxna. Faktum är att 70% av de barn som överlever sin cancer lever med sena komplikationer som är orsakade av den tuffa cancerbehandlingen de fick som barn. Barn som drabbas av cancer är också en väldigt heterogen grupp med skiftande och unika behov. Och det är stor skillnad i både omvårdnad och medicinsk behandling om en 2-åring eller en 10-åring drabbas av cancer. Ungefär 1000 barn behandlas för cancer i Sverige varje år. Den svenska barncancervården lyfts ofta upp som ett föredöme för när vården uppfattas som trygg, tydlig och stödjande. Trots att barncancer är en allvarlig sjukdom och att behandlingen är tuff och pågår ofta i flera år. Och tack vare ett starkt nationellt och internationellt samarbete säkerställs att både diagnostik och behandling håller hög standard och uppdateras utifrån aktuell kunskap. Överlevnaden i barncancer i Sverige är därför också bland de högsta i världen. Trots att barncancervården i Sverige fungerar relativt bra finns det 4 viktiga utvecklingsområden som behöver uppmärksammas. Det första handlar om överlevnad. 15% av de barn som drabbas av cancer i Sverige överlever inte. Det motsvarar 2 skolklasser varje år, och det är inte okej. De barn som inte klarar sig har antingen drabbats av en cancer som saknar en effektiv behandling, eller så har de fått ett återfall och alla tillgängliga mediciner har redan testats och inget återstår att erbjuda. Det som behövs är därför helt nya typer av behandlingar, och de måste vara särskilt anpassade för barn för att säkerställa att effekt, kvalitet och säkerhet är anpassade för barns speciella och unika behov.
Det andra utvecklingsområdet handlar om de som överlever sin barncancer. Idag finns cirka 11 000 barncanceröverlevare i Sverige. Och tack vare medicinska framsteg ökar antalet överlevare varje år med omkring 280 personer. Men för många är priset för att överleva högt. 70% av de barn som överlever sin cancer drabbas av sena komplikationer. Och 30% av dem är allvarliga och till och med potentiellt livshotande. Sena komplikationer kan uppkomma flera decennier efter avslutad cancerbehandling och påverkar överlevnadens livskvalitet i olika grad. Komplikationerna kräver också stora, ofta livslånga insatser från vården och samhället. Exempel på sena komplikationer är att drabbas av en ny cancer eller få en stroke, svårigheter att skaffa barn, hormonella problem som kan leda till exempelvis till övervikt och förvärvade hjärnskador som kan leda till problem med koncentration och minne och svårigheter i skolan. När ett barn fyller 18 år övergår vårdansvaret till vuxenvården. Varje år övergår ungefär 310 unga personer från barncancervården till vuxenvården. Och här finns det tredje utvecklingsområdet. Idag haltar nämligen den här övergången på många håll i Sverige, vilket Barncancerfonden visat i en enkätundersökning förra året. Av enkäten framgår att endast 30% anser att det inom vuxenvården är tydligt vart de ska vända sig och få råd och stöd i frågor som rör den drabbade ungdomens hälsa. Det är därför mycket viktigt att skapa en sömlös övergång mellan barn- och vuxenvården. Vårdprogrammet för långtidsuppföljning efter barncancer och utrullning av seneffektmottagningar i hela landet är en viktig utveckling och som har potential att skapa verklig skillnad för barncanceröverlevare. Vårdprogrammet gör det möjligt att upptäcka och därmed behandla sena komplikationer i tid. Och det är nu viktigt att se till att vårdprogrammet implementeras fullt ut i hela landet för att alla Sveriges barncanceröverlevare ska kunna erbjudas en likvärdig eftervård. Det sista viktiga utvecklingsområdet handlar om det psykosociala omhändertagandet. Både regeringen och Barncancerfonden har gjort stora särskilda satsningar för att förbättra det psykosociala omhändertagandet de senaste åren, vilket är jätteviktiga initiativ. Trots detta brister det psykosociala stödet fortfarande både under och efter behandlingen. Här är det viktigt att påpeka att hela familjen behöver stöd och att ett syskon till cancersjuka barn är särskilt utsatta. Barncancerfondens enkät visar att hela 42% anser att det psykosociala stöd som erbjudits till syskon inte har varit tillräckligt. Ett syskon till ett barn med cancer är precis lika anhörig som en vuxen familjemedlem och bör därför även i lagens mening betraktas som anhörig. Så är inte fallet idag. Om ett syskon skulle betraktas som anhörig med särskilda behov skulle syskonets möjligheter att få rätt hjälp av hälso- och sjukvården och skolan förbättras. Framgångsrik forskning de senaste 40 åren har varit avgörande för att överlevnaden i barncancer har ökat från 50-85%. Ett forskningsområde som är särskilt viktigt är utvecklingen av nya läkemedel och behandlingar. Och här har gårdagens, dagens och framtidens barncancerpatienter olika behov. Gårdagens barncancerpatienter, det vill säga barncanceröverlevarna, behöver behandlingar som tar bort eller lindrar de redan uppkomna komplikationerna som de lever med idag. De barncancerpatienter som behandlas med traditionella cancerbehandlingar idag behöver nya sätt att förebygga eller minska risken för att utveckla komplikationer senare i livet. Och för att alla barn som drabbas av cancer i framtiden ska överleva med bibehållen livskvalitet behöver vi kunna erbjuda helt nya typer av effektivare och skonsammare behandlingar. Och här kan precisionsmediciner och immunterapier bli de medicinska genombrott vi alla hoppas på. För att framgångsrikt utveckla nya läkemedel behöver alla delar i ett läkemedels hela livscykel fungera. Och det ställer höga krav på att allt från forskning till långtidsuppföljning av ett nytt läkemedel hänger ihop. Idag finns det mycket grus i maskineriet på vägen, vilket försenar eller till och med förhindrar utveckling av nya läkemedel.
För att forskningen ska få den avgörande betydelse den skulle kunna ha behöver vi i mycket högre grad samverka med vår omvärld. Och Sverige behöver delta i de många europeiska initiativ som nu har startats upp i samband med lanseringen av den europeiska cancerstrategin. Nationella satsningar är helt enkelt inte tillräckliga. Och jag vill här också passa på att särskilt lyfta upp tre viktiga utmaningar. Barn med cancer måste få tillgång till nya cancerläkemedel på samma villkor som vuxna, vilket inte är fallet idag. Och för att svenska barncancerpatienter ska kunna ingå i fler kliniska studier krävs ökat internationellt samarbete. Och till skillnad mot de traditionella cancerbehandlingarna, det vill säga strålning och kirurgi och cytostatika, så är långtidseffekterna av de nya precisionsmedicinerna och immunterapierna i stort sett okända, vilket ställer helt nya krav på långtidsuppföljning på en internationell nivå. Sammanfattningsvis så vill Barncancerfonden att barnperspektivet ska vara en central del i både utveckling av svensk cancervård och i forskning och utveckling av nya läkemedel under läkemedels hela livscykel, från forskning till långtidsuppföljning. Och slutligen så vill Barncancerfonden se en reviderad nationell cancerstrategi för Sverige. Dagens nationella cancerstrategi från 2009 behöver både uppdateras och harmoniseras med EU:s nya cancerplan. Och den saknar också viktiga barnperspektiv. Och med det så vill jag tacka för uppmärksamheten och jag svarar gärna på frågor senare. Tack. Tack så mycket, Kerstin. Vi går vidare till Cancerfonden. Då är det Emma Kristensson Benvik som är ansvarig för internationella relationer. Varsågod. Tack så jättemycket. Ärade riksdagsledamöter och åhörare och branschkollegor. På röntgen syntes två tumörer. Jag fick en dödsdom. 1-3 år kvar att leva. Där och då rasade min värld ihop. De här orden kommer från Magnus, en man som nyligen berättade om sin cancerresa för oss på Cancerfonden. Och det är berättelser som den här från Magnus som motiverar oss till att göra det jobbet vi gör varje dag. Och det jobbet har idag lett oss hit. Det är en stor glädje för Cancerfonden att få delta i den här viktiga förmiddagen där cancerfrågorna ska få stå i centrum i den här vackra kammarsalen. Idag, när en av tre får cancer, så drabbas vi alla. Att ha på plats den mest träffsäkra cancerstrategin möjlig är en av vår tids viktigaste politiska frågor. Och cancerfrågorna är politik när politik är som allra viktigast. Nämligen när ni beslutsfattare kan fundera och ta er tid att fundera över hur patienter och nära och kära kan få cancer upptäckt i tid, minska risken för att drabbas genom hälsosammare levnadsvanor och få möjlighet till bästa möjliga behandling och rehabilitering. Men ingen instans har alla svaren. För att besegra cancer behöver vi alla arbeta tillsammans. För när en av tre får cancer så kan vi ju alla vara Magnus. Vi kan alla vara en patient eller en anhörig. Och troligtvis är vi alla redan nu drabbade av cancer på något sätt. Så vi på Cancerfonden har sett mycket fram emot de här samtalen vi kommer att ha tillsammans med er här idag. Vi jobbar mot 4 mål. Att förebygga cancer, att upptäcka cancer i tid, att bota cancer och att vi ska kunna leva väl under och efter cancer. Men idag har vi valt att prata om en del av vårt arbete. Vi har valt att prata om den delen som handlar om att förebygga och minska risken för att människor ska drabbas. Vi har valt cancerprevention idag av den enkla anledningen att det är här ni politiker kan göra väldigt stor skillnad. Och det är ju närmare 13 år sedan den svenska cancerstrategin kom till. Och det har inneburit många oerhört viktiga framsteg. Exempelvis införandet av nationella vårdprogram, standardiserad vårdförlopp, för att bara nämna 2 viktiga steg framåt. Men framförallt har ju canceröverlevnaden ökat under de här åren och det är fantastiskt. Framstegen som har skett under åren med den här svenska cancerstrategin visar ju tydligt hur mycket vi har att vinna på som land att ta fram den här typen av strategier tillsammans. Den svenska cancerstrategin bör med fördel inkludera ett konkret fokus på att inte bara bota cancer utan också att förebygga och minska risken för att vi ska drabbas. Och den nya europeiska cancerstrategin pekar och visar på vad som är möjligt även här hos oss. För vi har utmaningar.
Förutsättningarna för vår hälsa är inte jämlik. Våra reella möjligheter att i vardagen skapa hälsosamma levnadsvanor och vår geografiska tillhörighet spelar stor roll för vår hälsa här i Sverige. Och att ha såna här ojämlika och stora skillnader i hälsa är inte värdigt vårt land. Vi kan bättre. Vi har kunniga beslutsfattare, vi har system och strukturer på plats och vi ska inte acceptera rådande skillnader i förutsättningar för hälsa. Vi kan påverka skillnaderna, men vi måste jobba aktivt för att kompensera de som har sämst förutsättningar för hälsosamma levnadsvanor. Och här behöver vi er politiska vilja, era tydliga prioriteringar och era ambitiösa mål för cancerpreventionspolitiken. Och den europeiska cancerstrategin ger oss just detta. Så från Cancerfondens sida så välkomnade vi den europeiska cancerstrategin. Faktum är att vi särskilt gladde oss åt i strategin var just inkluderandet av de här tydliga målsättningarna även inom cancerpreventionsfrågorna. För målsättningarna från Bryssel var precis så tydliga och träffsäkra som vi hoppades på att de skulle vara. Två bra exempel är målen om en tobaksfri generation till 2040 och målet om hälsovarningar på alkoholprodukter. Det här är två mål för att förebygga cancer som är lika visionära som de är konkreta. Utmaningen här i Sverige handlar alltså om att se till att människor får faktiska förutsättningar för att minska risken för cancer, oavsett om det gäller tobak, alkohol eller matvanor. Och här spelar ni politiker en avgörande roll. Det ska vara lätt att välja rätt för att kunna ha en sund livsstil, absolut. Men hur lätt är det egentligen för en ensamstående mamma i ett socioekonomiskt utsatt område att till exempel ha råd att köpa näringsrik mat till sina barn? Behöver vi inte göra mer för att underlätta för henne? Eller hur enkelt är det för barn och unga att motstå all den direktreklam för nya tobaksprodukter som väller in i deras skärmar, särskilt när det är favoritinfluensen som marknadsför tobaksprodukter som fräscht? Behöver vi inte en uppdaterad reglering av marknadsföring för produkter som skadar ungas hälsa? Den goda nyheten är att vi behöver inte uppfinna hjulet. Vi kan inspireras av EU:s evidensbaserade policymål. Det vi måste ha i åtanke är att sätta upp mätbara strategiska mål för de hälsosamma levnadsvanorna. Men det ska vara mål som inte glömmer bort det faktum att vår hälsa i Sverige inte är jämlik. Och Cancerfonden vill att människor ska ha valfrihet, att det ska vara lätt att välja rätt. Men för att nå dit så måste förutsättningarna för alla att kunna skapa levnadsvanor först vara på plats. Och allt är inte en utmaning. Det finns positiva lärdomar från hur svensk politik redan använt offentliga styrmedel för att stärka folkhälsan. Till exempel med vår restriktiva försäljning av alkohol. Alkoholmonopolet är en viktig byggsten för att förebygga cancer. Och här kan vi faktiskt peka på den effekt vi kan se av hur minskad tillgänglighet på alkohol leder till en minskad konsumtion och därmed starkt bidrar till att förebygga cancer. Det där gjorde vi bra. Och vi kan göra fler bra saker. Till exempel vet vi vilken viktig effekt hälsovarningar haft på tobakspaketen. Så varför inte ha samma varningar på alkoholprodukter? På Cancerfonden gör vi det vi kan inom civilsamhällets ramar för att Sverige ska vara ledande i implementeringen och måluppfyllelsen av EU:s cancerplan. Vi samlar aktörer i ett implementeringsnätverk, vi skriver debattinlägg och vi ordnar mötesplatser för dialog. Vi ställer också frågor till er politiker och vi ger aldrig upp. Och det är tack och lov ingen annan i det här rummet heller. Men vi kan inte göra allt det ni politiker kan göra. I vårt möte med er som representerar partier så vet vi att det kan råda olika uppfattningar om hur mycket politiken egentligen ska reglera människors levnadsvanor. Men när vi på Cancerfonden pratar mer om cancerprevention utifrån en specifik målgrupp så blir faktiskt diskussionen lite annorlunda. Det blir plötsligt lite lättare att samarbeta och se fördelarna med att satsa på det förebyggande cancerarbetet. Och den här målgruppen är barn. För våra levnadsvanor grundläggs tidigt i livet. Och kanske är det lättare för oss att fokusera på barn eftersom vi vet att en liten 4-åring inte väljer vilken mat som serveras hemma. Och vi vet också att en 13-åring inte kan välja bort skadlig marknadsföring på sin skärm eller sin inbox. Det är helt enkelt lätt att förstå att det är vi vuxna som är ansvariga för förutsättningarna för barns levnadsvillkor och hälsa. Sverige var ett av de första länderna i världen att erkänna de särskilda mänskliga rättigheterna för barn. Och numera är barnkonventionen också gällande lag här i Sverige. Och en av de här rättigheterna som barn har är rätten till bästa möjliga hälsa. Men vad betyder egentligen det? Ja, men barnkonventionen säger inte att alla barn har rätt att vara friska. Det vore ju omöjligt. Men den säger att vi som samhälle är skyldiga att skapa förutsättningar för att våra barn ska ha det så bra som möjligt och må så bra som möjligt. Till exempel genom att barn ska ha rätt till näringsrik mat och skydd från tobak.
I verkligheten så rimmar dock de här fina orden rätt illa med insikten om att 9 av 10 som börjar röka här i Sverige gör det medan de är just barn. Vi har en tobaksindustri som konstant tar fram nya tobaksprodukter, ofta riktade direkt till barn och unga. Det rimmade också illa när vi för några veckor sedan kunde läsa i WHOs rapport att Sverige nu ligger över, Sveriges barn ligger över genomsnittet i Europa vad gäller övervikt. Ett barnrättsperspektiv handlar alltså både om hälsa och hållbarhet, och det ska vi komma ihåg. Ja, våra levnadsvanor grundläggs tidigt, och på Cancerfonden tror vi därför att vi når långt i vår ambition om att besegra cancer med en cancerpreventionspolitik som tar hänsyn till ojämlikheter och som särskilt fokuserar på barns möjligheter att leva hälsosamma liv här och nu. Men cancerprevention handlar inte bara om mjuka värden. Tvärtom så handlar en politik för stärkt hälsa ofta om att ta tuffa beslut som inte alltid är så populära. Det kan handla om reglering, avgifter och öronmärkta medel. Men när det gäller hälsan så tycker vi att det är värt att vara lite impopulär. Se bara vad vi lyckats åstadkomma på tobaksområdet för att minska rökning. Vi höjde tobaksskatten, vi införde rökförbud och vi reglerade tillgängligheten. Rökning och cancer gick därför markant neråt. Och givet den erfarenheten så vet vi att vi kan göra mycket för att främja hälsosamma levnadsvanor. Och här i Sverige vill vi ju gärna vara bäst i klassen. Men tittar vi på Europe's Beating Cancer Plan så ser vi att vi har mycket att inspirera oss av från Bryssel. Med EU:s cancerplan som inspiration så finns det anledning att nu fundera på hur vi ska gå vidare från ambition och vision till konkreta mål och handling. Till exempel kunde den svenska cancerstrategin inkludera ett mål om att de påverkningsbara cancerfallen ska ha minskat med 30% tills år 2030. En av tre får cancer, men alla drabbas. Och jag började det här anförandet med Magnus ord. Men jag vill avsluta med att säga att var tredje cancerfall hade kunnat undvikas och ska undvikas. Så låt oss nu ta chansen att göra det vi kan tillsammans. Tack för ordet. Tack så mycket, Emma. Vi går vidare till Camilla Tellenberg Karlsson. Varmt välkommen fram. Du är adjungerad universitetslektor vid Umeå universitet och du är också överläkare vid Norrlands universitetssjukhus. Varsågod. Ja, tack så mycket för möjligheten att vara här idag och prata om det jag gör vardagsvis. Jag är läkare och har mitt huvudsakliga fokus på prostatacancer, varför en del exempel jag kommer att ta idag har det ursprunget. Vi har en stor behandlingsarsenal när vi ska behandla våra patienter. Jag blev ombedd idag att prata om mer konventionell behandling som strålbehandling och cytostatika. Av tidsskäl så väljer jag att fokusera på strålbehandling. Men som ni ser så har vi många andra saker att använda. Och jag kommer att försöka visa idag vad vi gör på golvet för att omsätta cancerplanen på olika sätt. Och områden jag kommer att fokusera på idag är de här. Hur minskar vi biverkningar? Vilket i förlängningen påverkar den livskvalitet patienterna kan ha efter sin behandling? Hur sparar vi resurser så att vi faktiskt kan ge vård till så många patienter som möjligt? Vilken forskning och vilka framsteg gör vi på det området? Sen också den utveckling som finns inom strålbehandlingsområdet. Hur kommer vi framåt? När det gäller minska biverkningar, så en teknik som kan synas väldigt enkel, men som är på ingång i större delen av Sverige, i stort sett genomförd, det är den behandling som kvinnor med bröstcancer får efter den medicinska behandlingen. Det vill säga man strålbehandlar området där bröstet har suttit eller det bröst som är kvar för att minska risken för återfall. Det går ut på det att man faktiskt tar ett djupt andetag, håller andan, och under tiden man håller andan så strålar vi. Då är strålen på. Sen när kvinnan inte längre förmår hålla andan, det kanske handlar om 15-20 sekunder, då känner sensorer av det, så slår vi av strålen. Rent bra teknisk utveckling. På det här viset så får vi mindre volym av lungan som blir påverkad av strålningen. Men framförallt det vi vinner på längre sikt, det är en minskad risk för hjärt- och kärlsjukdomar. För som ni ser på den här bilden så kommer faktiskt hjärtat i större delen ut ur strålfältet. Det kan tyckas
som en väldigt liten och enkel sak. Men om man då som en 50-årig kvinna får bröstcancer och ska leva kanske 30-40 år till, minskar risken för hjärt- och kärlbiverkningar då väldigt viktig. Samma sak handlar om här. Det här handlar, kan vi flytta ut känsliga organ ifrån det område som vi ska strålbehandla? Det här är en magnetkamerabild över ett bäcken där vi har en prostata som vi ska behandla med strålning. Då kan man injicera en gelé mellan ändtarmen och prostatan. Och den här gelén flyttar kanske isär de här organen 1 centimeter. Och 1 centimeter betyder en betydligt minskad risk för att man ska få blödningar i tarmen på sikt. Minskad risk för att man ska få mycket diarré eller gaser. Risken för de här biverkningarna har blivit mindre på andra sätt också. Men här kan vi ta den ner ytterligare. Och man kan säga att på det här sättet vi kan få ner dosen till ändtarmen med 70%. Vilket omsätts påtagligt i risken för biverkningar. Andra sätt att öka precisionen i strålbehandlingen, det är att vi använder något som vi kallar för markörer. Ofta används det små, små guldkorn som är ungefär 1 millimeter stora eller 1,5 millimeter som man med en tunn nål injicerar i ett organ, till exempel i en prostata eller i en gynekologisk tumör i bäckenet. Då kan vi under tiden vi strålbehandlar, för tekniken har blivit så bra nu så att den ni ser på den högra bilden är en strålapparat som också har en inbyggd skiktröntgen. Och med den här skiktröntgen kan vi under tiden vi ger strålbehandlingen låsa fast oss på de här guldmarkörerna. Och i och med att vi gör det så, tror det eller ej, men inre organ ligger inte helt stilla. Så att om de faktiskt rör sig under tiden man får sin strålbehandling så kan vi detektera om de flyttar på sig. Och då kan vi bryta strålen och så positionera om så att vi kommer rätt. Och genom att göra det här så kan vi spara återigen de här känsliga organen som till exempel ändtarmen. Den här tekniken införs på bredd i Sverige idag. Alla sjukhus är inte riktigt där fullt ut än, men alla är på gång. Ligger väl i hand med hur det ser ut i övriga Europa också. Och alla de här sakerna påverkar livskvaliteten för patienterna när man ska leva med sin canceröverlevnad efteråt. Spara resurser är ett viktigt område. Och här har Sverige faktiskt varit ledande i att ta fram den här behandlingsprincipen som vi kallar för hypofraktionering. Det betyder att man ger större stråldoser men vid färre tillfällen. Det här är ett exempel på hur det har sett ut för prostatacancer tidigare. Vi höll på och behandlade i 8 veckor. Patienterna behövde ganska många gånger vara långt hemifrån eftersom strålbehandlingsenheterna inte finns på alla små sjukhus. Så 8 veckor hemifrån för att göra den här behandlingen. Forskningen har visat att ge 7 behandlingar ungefär varannan dag, det vill säga att det tar 2,5 veckor istället, är lika bra. Man överlever sin cancer lika bra och man får inte fler biverkningar. Det här är en jättestor behandlingsvinst för patienten som behöver vara längre, kortare tid hemifrån. Men det är också så att när vi tittar på hur det här genomförs i Sverige idag, det här är siffror från prostatacancerregistret, så ser ni där 2018 när resultaten av den här studien publicerades, så går kurvan rakt upp på den här kortare behandlingen och sen minskar den på den övriga långa behandlingen. Och på det här sättet så har vi sparat för patientgruppen det handlar om 19 000 behandlingstillfällen på våra strålbehandlingsavdelningar. Alltså 19 000 slottar som vi kan behandla andra patienter på istället för de här 8 veckors behandlingarna. Samma sak vid bröstcancer. Och jag vet att sådana här kurvor de gillar onkologer väldigt mycket. Men jag har dem med bara för att visa att de ligger som ett helt streck på varandra. Det här handlar om bröstcancer. Kan man även här korta behandlingstiden för patienterna?
Standard idag 15 behandlingar, 3 veckor på strålbehandlingsavdelningen. Den här studien visar att vi kan kapa det här till en tredjedel. Skulle vi använda det här fullt ut idag? Det här har kommit lite smygandes under pandemin, när vi ville ha kanske sköra patienter lite mindre i sjukvården och kontakt med mycket människor. Men skulle vi utföra det här fullt ut idag på alla kvinnor som ska ha strålbehandling, bröstbevarande, så skulle vi kunna spara kanske 30 000 behandlingstillfällen. Återigen skulle vi frigöra väldigt mycket resurser till ytterligare andra strålbehandlingspatienter. Framtiden för att vi ska kunna bota fler patienter så handlar det om att använda oss av teknik som hjälper oss att veta vad handlar om biologin i cancer. Hur ser cancern ut? En tumör är inte en rund klump. Den har många olika delar i sig. Den har många egenskaper i sig. Och hur ska vi kunna ta reda på det? En sak är att vi kan använda ny bildteknik. Jag kommer in på några bilder sen. Men vi kan ju också förstås använda lite av det som tidigare talare har varit inne på. Molekylär testning och gentestning på de tumörbitar vi tar. Det här är en väldigt bra studie som har testat det här. En nederländsk studie där man har tittat efter om kan det vara så att i delar av en prostatacancer kan det vara så att vi behöver ge lite högre dos. Och då har man försökt göra det. Och dessutom lyckats visa att genom att skräddarsy behandlingen så får man faktiskt fler människor som överlever sin cancer. Och då ska kurvorna illustrera det, att de faktiskt går isär. Det här är bättre, inte lika bra. Men hur ska man kunna se tumören? Vi behöver bildgivningsteknik för det. Det är det stora, liksom, enskilt viktigaste inom strålbehandlingen. Här har vi bilder på magnetkamera. Vi kan tweaka de bilderna på olika sätt för att se egenskaper hos tumören. Så den här lilla röda delen är det området som verkar farligast, där vi ska lägga lite extra krut på att behandla. Vi kan också använda PET-kamera till det. Det är en lite nyare teknik. Den är inte särskilt väl utbredd i Sverige, tillgången till den. Den finns på universitetssjukhusen, enstaka länssjukhus. Så resursen är lite knapp. Men även här kan man avbilda olika egenskaper hos tumörerna för att kunna skräddarsy behandlingen. Det som vi vill att det ska komma till, det är att vi gör en anpassad strålbehandling för varje patient. Och nu har ni förstås sett bara massa exempel på prostatacancer, men det här försöker vi att ta fram även för till exempel huvudhalscancer, för gynekologiska tumörer, så att det är över hela cancerspektrat. Nästa steg i teknikutvecklingen är att försöka kombinera strålbehandlingen med bildteknik samtidigt. Och det här är en bild på en kombinerad magnetkamera och en strålbehandlingsapparat i ett. Det här finns på ett ställe i Sverige idag, i Uppsala. I våra nordiska grannländer så finns det i Oslo och i Köpenhamn och Århus. Men det är på gång, och det är lite grann på samma sätt i övriga Europa. Det kommer fler och fler sådana här apparater. Så det jag vill att ni kommer ihåg idag, det är att teknikutvecklingen är på god frammarsch inom strålbehandlingen. Vi gör goda landvinningar som gör att vi kan spara resurser, vi kan spara biverkningar, förbättra livskvaliteten. Och med det så vill jag tacka så mycket för uppmärksamheten. Tack så mycket, Camilla, för det. Mycket hoppingivande att se den utveckling som pågår. Vi går vidare till Roger Olofsson Bagge som är docent och adjungerad universitetslektor vid Göteborgs universitet. Du är också överläkare vid Sahlgrenska universitetssjukhuset. Varsågod. Stort tack, fru ordförande, presidiet och utskottet för att jag har fått komma hit idag och prata. Jag var här för några år sedan och pratade om bröstcancer.
Och nu har jag tänkt att ge min lite bild mer från golvet. Igår hade jag mottagning, träffade patienter. Idag är jag här, imorgon ska jag operera och på lördag åker jag till cancermöte i USA. Så ser min vardag ut. Så jag lever mycket i det vi har pratat om här. Vi pratar precis prostatacancer och nu blir det lite bröstcancerfokus. Som exempel i alla fall. Så här börjar behandlingen av bröstcancer. Man opererade. Idag har vi mycket mer behandling. Kirurgi fortfarande, strålbehandling som vi precis hört. Antihormonell behandling, kemoterapi, målstyrd behandling och inte minst screening. Och alla de här sakerna är ju det som har gjort att vi på 70-talet så överlevde ungefär hälften av patienterna med bröstcancer till att idag nästan 90% av våra patienter överlever. Och det är den här utvecklingen att vi har alla de här behandlingarna. Men jag tänkte så här, om jag nu får chansen att komma hit då, vad ska jag... Ja, jag ger er min vy på de här frågorna, nämligen har Sverige en cancervård i världsklass? Om vi har det nu då, varför har vi det? Kommer vi ha det om 10 år? Och vad är möjligen hotet mot att vi inte skulle ha det om 10 år? Ja, om man tittar på europeisk nivå, så här kan man titta på andel patienter avlivna i bröstcancer per 100 000 invånare. Och för er som läser snabbt så ser ni att vi hamnade faktiskt på tredje plats där. Och det har vi gjort de senaste som årtiondena. Sverige får brons och i det får vi i princip nästan varenda cancergren eller sjukvårdsgren vi ställer upp i. Vi får komma att svensk sjukvård, inte minst cancersjukvård, är väldigt, väldigt bra. Och det får man inte glömma bort när man pratar om allting som alltid är lite dåligt. Så kom ihåg det här. Brons i år igen. Och varför är vi då duktiga? Ja, återigen mina synpunkter. Ja, det är forskning. Forskning är framtiden. Det är så att så som vi behandlar cancer idag kommer vi inte behandla cancer om 20 år. Vi kommer kanske till och med tycka att mycket vi gjorde idag var fel. Det ger patienter möjligheter att vara med i nya kliniska studier. Man kan tänka patienter som faktiskt har fått all behandling och vill få del av nya läkemedel. Men det vi lite ibland glömmer bort är att vad det också gör är att det ger möjlighet till kliniker, läkare, sjukhus att faktiskt förbereda sig för det som ska komma. Om man har varit med i en studie och lärt sig hantera en ny strålkanon eller ett nytt läkemedel i 2 år, så när det väl sen är på plats, då är man redo att starta. Och det glömmer vi lite bort, att det är väldigt viktigt för sjukhus att vara med i studier. Och så skapar den här innovativa miljön. Vi hade skogen och malmen här, men nu är det Spotify och Life Science som gäller. Och det gäller att vara med i det, för det är det som skapar en utveckling. Det är det första. Och sen, vi lever i ett välfärdssamhälle. Vi har tillgång till all den här behandlingen. Det tar vi för självklart. Men det kommer jag tillbaka till. Det kanske inte är riktigt lika självklart snart. Och sen är det som Hans Hägglund tog upp, vårdprogram. Att vi nu faktiskt har möjlighet till att styra rätt behandling till rätt patient och att vi säkerställer att det här når alla patienter. För det är det som gör att vi får en jämlik vård. Då ska det vara innovativt, effektivt och jämlik. Och det är väl de här tre grejerna som jag tror har gjort varför vi är så bra som vi är idag. Men då är frågan, om 10 år då, kommer vi att slå oss för bröstet också? Ja, kanske inte. Vi tittar på andel mängd kliniska studier i Sverige som minskar ganska drastiskt över åren. Det kan vi ha som en egen diskussion efteråt varför det är så. Till fördel då, eller en positiv sak, är att antal nya läkemedel ökar per år. Och det här är amerikanska läkemedelsmyndigheten, och då kan man se fram till 90-talet kom det 2 läkemedel per år, ett på våren, ett på hösten. Det var jätteenkelt, va, doktor. Nu kommer det i princip 1 i veckan eller varannan vecka. Men inte bara det, även priserna ökar då i detta. Och här är en logaritmisk skala, så fram till 90-talet, ja, men det kostar ett läkemedel $100 upp till $1,000 per månad. Nu pratar vi $10,000 upp till $100,000 per månad. Så att de här nya läkemedlen är en enorm kostnad som kommer sätta sjukvården, som kommer ge besvär för sjukvården, minst sagt. Och då tänkte jag bara koppla tillbaka till min eget sjukhus då, onkologen Sahlgrenska. Tittar man på fram till 2018 så kan man säga att det var ungefär lika mycket personalbudget som läkemedelsbudget. Det är de 2 stora kostnaderna för en onkologklinik. Men vad har hänt på de senaste 3 åren? Och kostnadsökningen för läkemedel motsvarar i princip en tredjedel av personalbudgeten. Så att bara ökningen, om man då ska hålla en nollbalans, då får man sparka en tredjedel av medarbetarna på en 3-årsperiod. Och det här kommer fortsätta på det här sättet. Ha lösningar och utmaningar. Ja, det har vi också varit inne på. Precisionsmedicin, som låter väldigt fint då. Det här är en bilden på hur vi i princip fortfarande behandlar de flesta patienterna i ärlighets namn.
Patienter är egentligen väldigt olika, men vi klumpar ihop dem och de får samma behandling. Några har effekt, de flesta kanske faktiskt inte har en effekt, och de många får biverkningar. Idén är ju då att gå till det här som vi då så populärt kallar precisionsmedicin, nämligen att vi lägger till någon form av diagnostiskt test, något test däremellan som gör att vi kan styra rätt behandling till rätt patient. Problemet här är att vi fokuserar väldigt mycket på GMS, gensekvensering och sådana saker för att få fram de här testerna. Men det som vi lite saknar ibland är att hur ska vi... Det kommer inte vara så enkelt som att det kommer säga att den här patienten ska ha kemoterapi och den här inte, utan det är alltid en gråskala. Och då kommer det hamna om kompetens och styrning av cancersjukvården. Och kompetens är helt enkelt, vem har kompetens att bestämma över de här behandlingarna? Och styrningen, vem bestämmer över införandet? Och det här är faktiskt lite vagt i mina ögon då. Ett svar på frågorna, det är de här utvecklingen av Comprehensive Cancer Centers, som också vår kommissionär var inne på. Och i Sverige har vi idag 3 sjukhus som har blivit certifierade, och det är Sahlgrenska, Karolinska och Skåne. Och det kommer att bli så även om vi kämpar emot att centralisering av cancersjukvård är oundviklig. Och det måste den till, för med den här nya, med 35 nya läkemedel per år, med skenande kostnader för dem, så kommer det här att behöva centraliseras. Och vi kanske ska ha 6 sådana centra i Sverige. Och sen betyder det inte att all behandling måste centraliseras. Det finns massa behandling som kan ske på andra sjukhus. Den avancerade cancersjukvården kommer att behöva centraliseras. Och sen är det tydligare styrning som jag kan ju då lite faktiskt sakna. Och vi har det här nationella vårdprogrammen och vi hade de nationella registerna. Men om jag frågar våra nationella register idag, ja, men hur många patienter med malignt melanom har fått immunterapi? Det vet vi inte. Men behandling kostar 1 miljon kronor per år, vet vi inte det? Nej, vi vet faktiskt inte. Ger det någon effekt? Det vet vi inte heller. Så vi har en väldigt dålig återkoppling till vårdprogrammen. Vi har också en omständlig införandeprocess av nya läkemedel, måste jag faktiskt säga. Och där tror jag att man måste skala bort några steg. Men det kan vi komma till sen. Så ska man sammanfatta forskning. Ja, forskar alla sjukhus idag på riktigt? Gör man verkligen det? Ingår alla patienter som har rätt att gå med i studier? Får de chansen? Nej, det får de inte. Finns det incitament? Ja, det kanske gör det om man skapar såna här comprehensive cancer centers. För då står vi faktiskt, då får man ett externt tryck på sjukhusen att man måste göra detta. Behandling, ja, ojämlikt införande, det är det. Behandlingar införs ojämlikt i Sverige beroende på sjukhus, beroende på lokala budgetar. Kostnaderna hamnar på fel nivåer, enskilda kliniker drabbas då av jättestora kostnader. Och det införs långsamt. Och vårdprogrammen, så är det så att det är oklara mandat vem som äger rätten att skriva vårdprogrammen jämfört med vem som ska betala för kostnaden. Tempot att förnya vårdprogram är alldeles för långsamt. Det tar 1-2 år minst, medan det kommer i princip ett läkemedel i veckan. Jag skulle säga att det är delvis bristande kvalitet i våra svenska vårdprogram också. Jag tror att man kan göra processen mycket enklare och inte behöva uppfinna hjulet hela tiden på nytt, utan exempelvis kopiera från andra länder. Och vi saknar effektiv uppföljning av våra register. Och det var vad jag tänkte säga. Stort tack! Tack så jättemycket, Roger, för klara besked. Vi går vidare med Socialstyrelsen. Välkommen generaldirektör Olivia Wixell. Ordet är ditt. Tack, och tack för inbjudan och möjligheten att vara här. Och inledningsvis, jag måste bara instämma i alla tidigare talare, att vi bedömer också att Sverige har haft ett väldigt långsiktigt, uthålligt, strategiskt arbete med cancerfrågorna, som vi också löpande har följt upp, bland annat från Socialstyrelsens sida, med många andra håll också. Och i takt med det då reviderat åtgärder och implementeringsstöd. Och det vi sett i uppföljningen, det är ju att väldigt mycket positivt har kommit utifrån den här strategin. Det långsiktiga arbetet, samsynen, fokuset på kunskap, kompetensutveckling, RCC, standardiserade vårdförlopp och allt det som har nämnts här. Men vi har ju också fångat en del luckor i vårt arbete, och de framförallt som vi fångat i sista uppföljningen är ju rehabilitering, förebyggande insatser. Att det fortfarande finns variationer, så att vi har inte den här likvärdigheten i kvalitet och tillgång som vi vill ha. Och att
Vi har också ganska stora variationer i bland annat hur RCC samarbetar med kommuner och primärvård. Och primärvården vet vi har en väldigt viktig roll i svensk cancervård. Och sen så ja, har ju nämnts här tidigare att barnperspektivet saknas i strategin. Så att det finns ju vissa luckor också. Men inledningsvis då så ser ju vi också EUs cancerplan som en mycket ambitiöst och viktig plan för att vi också som medlemsstat ska kunna ta steg framåt tillsammans med EU. Men vi bedömer, precis som sagt så här av flera tidigare talare, att vi måste jobba mer samordnat nationellt för att kunna få en effektiv implementering både nu och framöver. Den här liknar ju cancerstrategin på många sätt och den är något mer specifik och vi ska jobba med implementering och vi behöver en strategi för hur vi ska implementera den här så att säga på nationell nivå. Vi ser ju att vi behöver många i det här, för det är många områden som ligger också utanför RCC som adresserar helt andra delar av systemet. I det här arbetet så finns det, och det har nämnts tidigare av kommissionären, en subgrupp som arbetar med implementeringen. Den ligger längst där till vänster, SGPP. Och där är bland annat Socialstyrelsen representerade och där bistår vi med att utse svenska experter, svara på enkätfrågor, tillsätta arbetsgrupper där svenska kompetenser ska vara representerade. Och det finns flera tematiska grupper under den här subgruppen då. Och som bland annat jobbar med det här med jämlikhet och att följa upp det via registerdata. Till det här arbetet också med EUs cancerplan, EU-kopplat, flera joint actions, och vi har ju hört om ett tidigare här med Comprehensive Cancer Centers, men också joint actions om e-hälsa och hur vi kan jobba mer med hälsodeterminanter och också den här med jämlikhetsperspektivet. Och även här behöver ju Sverige ha en väldigt aktiv roll. Tre av de här pågår, de här förenade arbetena, och två kommer att utlysas senare i år. Förebyggande arbete vill jag säga någonting, för där har ju Sverige haft ett stort fokus på det på senare år, inte minst i omställningen och god och nära vård, där det nu är lagreglerat på ett tydligare sätt att vi ska arbeta mer preventivt, och då är ju också det cancerpreventiva arbetet viktigt. Här behöver vi ju såklart koppla det till frågor om kompetensförsörjning, också forskning, kommunernas möjlighet att vara med i forskning om prevention och tidig upptäckt, och också primärvårdens möjlighet att vara ännu mer delta i forskningen här, så att vi inte bara förlägger all forskning till universitetssjukhus och sjukhus. Vi har också allt det arbete som vi har i form av nationella riktlinjer som adresserar frågan om förebyggande och framförallt ohälsosamma levnadsvanor, där Sverige var väldigt tidigt ute med nationella riktlinjer på det här området. Tobak, alkohol, fysisk aktivitet, kost. Frågor som vi vet länkar mycket till våra möjligheter att förebygga cancer. Och de har ju också varit kopplade till flera stöd för implementering, inte minst ekonomiska stöd till professionsorganisationerna, för att vi ska jobba mer med de här frågorna och med effektiva evidensbaserade metoder också för att stödja hälsosamma levnadsvanor. Vi har nationella riktlinjer om missbruk och beroende, också tydligt kopplat till cancer, och också nyligen publicerade riktlinjer om obesitas som vi också hoppas ska kunna bidra till det här förebyggande arbetet. Sen så, ja, jag ska inte säga något mer om vaccinationen HPV, utan snarare säga någonting om screeningfrågorna. Som är mycket viktiga för att på ett tidigt stadium upptäcka cancer. Och här vet vi att vi har mycket att göra. Vi har ett bra screeningprogram nationellt i Sverige, men vi lever med lite samma luckor år från år. Grupper som inte fångas upp av screeningen, även om vi har bra och evidensbaserade rekommendationer i själva genomförandet, kan bli mycket bättre. Så vi har etablerat ett nytt samverkansforum nu för enhetlig och effektiv implementering av screeningrekommendationerna. Och vi titta på hur ska vi kunna ta fram bättre lägesbilder, stöd för regional anpassning, för det här går ju olika snabbt i olika regioner, och andra åtgärder så att vi kan få en mer jämlik tillgång till screeningen.
Vi tänker ju också att uppföljningen här är viktig, och jag tror att vi har en del kvar att göra för att få mer kunskap i uppföljningen, vad det är för åtgärder vi ska göra och sprida goda exempel också. För det här finns mycket bra åtgärder som pågår. Och det här var ju också, som kommissionären sa, ett eftersatt område under pandemin. Så att här kan vi ta lite fart i det och se om vi kan ta nya tag. På rehabiliteringen så släppte vi en rapport i veckan här från Socialstyrelsen. Det är också ett område då där vi behöver göra mer. Och vi ser att det mappar ju också mot EUs cancerplan. För EUs cancerplan har ju plockat upp att två viktiga saker. Patienten måste träffa andra personer som har blivit drabbade av cancer och vikten av det. Och vikten också av digitalt stöd för det. Och det finns med i den här canceruppföljningen att det jobbas mycket digitalt. Vi kan göra ännu mer där. Och att det är många mötesplatser för patienten och det är fler på gång här, och det här arbetet behöver fortsätta såklart. Den andra delen som lyfts upp i EUs cancerplan, det är ju det som kommissionären lyft upp då, om hur man ekonomiskt blir drabbade. Det är ju ett bredare perspektiv. I Sverige har vi ju inte sjukförsäkringar på samma sätt som andra EU-stater, men vi har ju fortfarande problem med det som kommissionären nämnde, huslån och andra typer av försäkringar och ekonomiska stöd som vi behöver se över naturligtvis utifrån EUs cancerplan. Vi lyfter också upp faktiskt att vi behöver jobba mer med cancerrehabilitering och mer med implementeringen av nationella vårdprogrammet som RCC i samverkan just har arbetat fram. Och framförallt arbeta tillsammans med patienten, att tillsammans med patienten utforma och ta fram rehabiliteringsplanen är väldigt viktigt. Till sist då, så jämlik cancervård, och det är ju kopplat till hälsodata och utpekat till EUs cancerplan. Där mappar det väldigt bra mot det arbete vi gör från svensk sida, och har ju Socialstyrelsen bland annat, men andra myndigheter också som DIGG och E-hälsomyndigheten har ju uppdrag om att vi ska fånga mer av hälsodata på de här områdena som läkemedelsområdet, väntetidsdata, primärvård. Allt det här kommer vara jätteviktigt för vår möjlighet att kunna följa upp tillgången till en jämlik cancervård av god kvalitet, och också möjligheten att följa upp just det här preventiva arbetet av alla dess slag. Vi deltar i en sån här undergrupp då, om just statistik och indikatorer, och det tror vi också är viktigt att hela tiden koppla tydliga indikatorer apropå den här långsiktigheten i arbeten till både EUs cancerplan då, som vi utvecklar tillsammans med andra medlemsstater, och såklart till vårt svenska arbete. Tack! Tack så jättemycket, Olivia Wixell. Nu är det så att vi ska ta en liten bensträckare för våra inbjudna gäster, och i utskottet så finns det kaffe och en smörgås där ute. Så vi återupptar det här mötet, och det blir chans att ställa frågor för ledamöterna till alla våra gäster. Och vi återupptar det då 11.05. Ajournera härmed.
Varmt välkomna åter. Då är det dags för ledamöterna i socialutskottet att kunna ställa frågor. Och när ni ställer en fråga så talar ni om till vem i vår inbjudna panel som ni ställer den till. Och förutom de som vi har hört i talarstolen innan så har vi också företrädare ifrån Inspektionen för vård och omsorg. Anna-Karin Nyqvist finns här. Men också företrädare för Myndigheten för vård och omsorgsanalys. Där Johan Strömblad, Caroline Olgat Höglund och Carl Lundgren finns med. Så berätta vem ni ställer frågan till. Och max två olika tänker jag för att vi ska klara ut det här. Första frågeställare är Mikael Dahlqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för ordförande och tack så mycket för intressanta presentationer hittills på förmiddagen. Min fråga är ganska konkret men ändå svår att svara på men ändå viktig. Vi talar om ojämlik vård och vi har hört det ganska många år nu och konstaterat så är vårt land. Min fråga är helt enkelt konkret, vad gör vi åt den? Vem ställde du den till? Och då tänker jag att den är både till Socialstyrelsen och SKR. Och i det här fallet tar vi en cancersjukvård för kanske även Hans Hängel kanske har en idé om det. Hur ser vi till nu att alla får rätt behandling? Tack. Tack så mycket. Då hör vi frågan från Mikael Dahlqvist som går först till Socialstyrelsen och därefter till Sveriges kommuner och regioner. Varsågod Socialstyrelsen. Tack för frågan. Och jag uppfattar det som ojämlikhet i det större bilden. Ja. Först bara säga att om man skulle titta på det lite djupare så kan man se också att det går åt rätt håll i vissa avseenden och på vissa områden. Jag tänker att det är ju stora systemfrågor, hälsosystemsfrågor. Så att här, om man utgår från vad Världshälsoorganisationen säger, så för att bekämpa ojämlikheten så är det ytterst viktigt att bygga ut primärvården. För det är första linjens vård och det är den som ska vara mest tillgänglig. Och med primärvården då så omfattas ju både av den kommunala primärvården och den regionala primärvården. Och bygga ut den så att man kan ha snabb tillgång, man kan ha kontinuitet. Förtroendet är också viktigt här och tilliten för tillgången, tillgängligheten. Och ha en primärvård också som har resurser för att erbjuda bästa tillgängliga vård. Vad det kan vara både för psykisk ohälsa och fysisk ohälsa. Så det är väl det som WHO brukar peka ut som en nyckel. Det andra som WHO pekar ut som en nyckel är att man ska ha låga finansiella trösklar in till hälso- och sjukvårdssystemet för en jämlik vård och hälsa. Och där ligger ju Sverige, om när vi tittar när OECD och EU utvärderar så ligger vi på topp där. Vi har väldigt små trösklar in i ekonomiska tack vare högkostnadsskydd och låga patientavgifter och också stora subventioner, barnsjukvård och de allra äldsta personerna och så vidare. Vi har ju, det sticker ut lite på tandhälsa, tandvård fortfarande. Även om vi ligger ganska bra till där också internationellt. Men så att vad vi ska jobba med där är ju ha fortsatt låga trösklar in ekonomiskt också. Och då brukar man också väga in sjukförsäkringssystem. Så väl de två delarna som man pekar ut som väldigt essentiella för jämlikheten. Sen har WHO också på senare tid också pekat ut digitala omställningen och även OECD som viktig för en jämlik hälsa eftersom alla system nu kommer att vara med i digitala omställningen, hälso- och sjukvårdssystemet och omsorgssystemet också. Och här vet vi redan att ingången är ett digitalt utanförskap och ställer man om sig då till hel digitalisering så kan det här förstärka gap som vi har och klyftor som vi har. Också förstärka klyftor och gap när det gäller hälsolitteracitet och digital litteracitet överhuvudtaget. Alltså kunskapen om hur man orienterar sig i systemet digitalt också. Så att där har WHO och jag vet OECD också pekat ut att det här är liksom en viktig uppgift att jobba med direkt i den här digitala omställningen. Att titta på inte att man gör bara mer av digitalt utan också hur man med digital omställning kan svara mot lagstiftningens krav på jämlik hälsa och jämlik tillgång till god vård och omsorg. Så det är de tre områdena som jag skulle peka ut utifrån mer systemperspektivet. Tack. Tack så mycket. Sveriges kommuner och regioner. Klokt här är ju sagt, men jag tror att det är viktigt också att vi
utbildar medborgarna, att vi har en god kommunikation med medborgarna om vad som orsakar cancer till exempel. Jag tror också att det är viktigt att vi har möjligheten att följa upp vad vi gör på ett bättre sätt än idag. Det kan ha det har med datadelning till exempel att göra. Det har med automatöverföring i våra register. Idag ägnar tusentals personer inom vården tid åt att överföra data från ett journalsystem in i ett register, och det är en fördröjning. Här kan vi agera och kan göra det mycket snabbare. Sen när det landar i verksamheterna, så är det här en chefledarskapsfråga. Det är en systemfråga. Man måste ha en systemförståelse på golvet för hur det fungerar. Men det måste också efterfrågas data i regionerna. Det måste finnas ett intresse från regiondirektörerna i, ja, men hur ser det ut hos mig? Hur många kvinnor är det här som genomgår bröstcancerscreening? Hur ser resultatet ut för den här operationen? Jag hör inte och ser inte att det efterfrågas. Vi har ett otroligt stort fokus på produktion, väldigt lite på kvalitet. Därför välkomnar jag också de här Comprehensive Cancer Centers nu, som Roger visade. Det finns 3 idag i Sverige. De 3 övriga är på väg in. Och det här garanterar en absolut mycket bättre kvalitet, och det inkluderar forskning, utveckling och innovation också. Det var några tillägg. Tack så mycket. Då går ordet till Johan Hultberg, Moderaterna, som får ställa fråga och tala om vem du riktar frågan till. Tack för ordförande, och tack till alla deltagare som har varit med här under dagen för en jättebra förmiddag så här långt. Jag tycker att förmiddagen har belyst väldigt många olika områden, men ett område som jag gärna skulle vilja rikta lite ytterligare ljus på, det är ju frågan om eftervården och rehabiliteringen. Kerstin från Barncancerfonden var ju inne på detta, och får gärna utveckla hur skulle vi kunna stärka och förbättra rehabiliteringen och eftervården, särskilt då för barnen. Men Hans Hägglund får gärna också kanske svara lite grann mer övergripande nationellt. Och till Hans Hägglund skulle jag också vilja ställa frågan om hur vi med hjälp av hälsodatan skulle kunna se till att utveckla svensk hälso- och sjukvård, cancervård i synnerhet ytterligare. Här har vi enorma bekymmer idag med lagstiftning och så, som gör att vi inte kan gräva ur den gruva, guldgruva som hälsodatan faktiskt är. Och som kan vara en viktig resurs för att också göra vården mer individanpassad och för att kunna göra mer riktade förebyggande insatser, och mycket av det som flera av andra av föredragarna har varit inne på. Så det är mina frågor. Tack så mycket. Tack så mycket för frågan. Då går den först till Barncancerfonden som får ge sitt svar. Varsågoda. Ja, tack för frågan. Rehabiliteringen är ju en jättebesvärlig fråga, och det är ju inte bara för barncancerområdet, utan det gäller ju all rehabilitering egentligen. Och jag tänker att man behöver arbeta på nationell nivå och komma överens om och ha vårdplaner för både uppföljning, att man liksom kommer överens om vilka rehabiliteringsåtgärder som ska göras och att det görs lika i hela landet. Och där är det ju viktigt då att veta, att man får en bild av hur det egentligen ser ut i hela Sverige. Och där kommer det här in igen med registrering och uppföljning, som vi har, som många har sagt här idag, väldigt många register, och en stor del av personalen ägnar jättemycket tid åt att registrera i register. Och Barncancerfonden finansierar också ett nationellt register. Men om man tittar väldigt noga på de här registrarna, så är de inte bästa kvaliteten på. Kvaliteten kan bli väldigt mycket bättre. Och det är någonting som vi verkligen behöver göra någonting åt, tänker jag. Så att vi får den här datan och kunskapen som vi behöver för att sen liksom kunna komma till själva åtgärderna, tänker jag. Och att det här med digitaliseringen, att istället för att vi har massor med register som personalen ägnar timmar åt att registrera i, att man får en övergång från journalen mer direkt. Och det har ju många pratat om länge, men det behöver verkligen bli verkstad när det gäller det. Och ett nationellt samarbete kring rehabilitering och ta krafttag kring det, tänker jag. Tack så mycket. Då ska den gå vidare till Sveriges kommuner och regioner för frågan om både hälsodata och rehabilitering. Varsågoda. Ja, men tack. Viktiga frågor såklart. Och vi vill ju förbättra livskvaliteten för våra cancerpatienter. Och nu, jag tror att vi har gått från... utvecklingen har gått snabbt. Vi har pysslat med kirurgi, strålning, kemoterapi och haft stort fokus på att bota patienten. Men där har det liksom lite grann tagit stopp.
Men nu har vi en större kunskap kring att när fler överlever så behöver man också leva med ett gott liv. Och rehabiliteringen börjar ju egentligen i samband med diagnos, och det tror jag ändå är någonting som man har fått en större förståelse för. Och sen fortsätter den ju livet ut. Och det förebygger ju andra sjukdomar, inte bara liksom en bättre livskvalitet. SKR och RCC-samverkan har gjort en hel del på det här området. Inte minst så har vi en vårdprogramgrupp, vi har tagit fram vårdprogram, vi har tagit fram variabler i kvalitetsregister och så vidare för att följa upp detta. Men om man tittar i vården så är min erfarenhet att i de här budgetnedskärningarna så det första man drar in på, det är just möjligheten till rehabilitering. Rehabiliteringen, frågar man patienterna så kan man få en upplevelse av att ja, nej men, den är nog inte så bra. Men frågan är ganska felställd, för vad är rehabilitering? Ja, det är ju allt från fysioterapi till att ha möjligheten att ha tillgång till en logoped, psykolog och information om sexuell hälsa. Det är så otroligt brett. Men det finns en risk att man nedprioriterar de här delarna för att i den produktionsstyrda vården, tycker jag. Så där kan man bli bättre. Men sen behöver vi ju givetvis då också informera patienterna om att ta ett eget ansvar. Egenvården blir ju jätteviktig. Vi vet ju att det är bättre resultat inför en operation om man inte så att säga, om man är hyfsat, eller man förbereder sig och tränar inför operationen, om man går ner lite i vikt, om man dricker mindre inför operationen och så vidare. Så att egenvården här blir ju också jätteviktig, och där behövs ju information, kommunikation och utbildning helt enkelt. Du har en fråga om hälsodata, och det är ju helt grundläggande för att liksom kunna driva utvecklingen i vården. Om man börjar titta på i verksamheterna så kan det ju användas för den dagliga styrningen, och det vet vi att de verksamheterna som använder data i den dagliga styrningen, de kan utveckla sin verksamhet mycket snabbare och på ett mycket mer effektivt sätt. Men sen är det ju också en utveckling av vården i stort, tänker jag, att ha tillgång till data. Men sen också, som vi var inne på lite tidigare, att upptäcka de här ojämlikheterna och ta vara på dem och fortsätta och driva mot en mer jämlik vård. Så att hälsodata är helt, och framförallt nu när vi har nyare läkemedel, dyrare läkemedel, gör de här någon, är de effektiva? Är det värt att lägga 4 miljoner på behandling av en blodcancerpatient? Vad får vi ut egentligen? Roger var inne på det också. Det kan vi inte svara på idag. Så vi måste kunna besvara de här frågorna. Vi måste kunna förbättra vården, men vi får inte öka andelen av en BNP idag som läggs på vården. Utan det här kan vi göra med befintliga medel, om vi prioriterar rätt och kan följa upp på rätt sätt och göra rätt insatser och satsningar. Tack så mycket. Vi går vidare. Frågeställare är Per Ramhorn, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, så är det. Man ska trycka också. Vi har idag här bland annat pratat om de standardiserade vårdförloppen inom cancervården. Och 2015 införde man ju även detta i Sverige med förebild från Danmark, vilket var bra. Men efter 7 år med de standardiserade vårdförloppen så är resultatet fortfarande inte bra. Ser man på de två stora cancersjukdomarna, bröstcancer och prostatacancer, så får ju inte mindre än hälften av de patienterna vård i tid enligt standardiserade vårdförloppet, vilket ingen kan vara nöjd med. Så min fråga går till Socialdepartementet. Vilka åtgärder har regeringen vidtagit för att cancerpatienterna ska få vård inom maximal ledtid inom standardiserade vårdförloppen? Tack. Tack så mycket. Statssekreteraren är inte kvar, men vi har ju tjänstemännen från departementet som kan berätta vad regeringen har gjort. Varsågoda. Ja, tack. Cecilia Halle, precis, Socialdepartementet. Ja, nej men jag skulle nog vilja säga att de standardiserade vårdförloppen har åstadkommit oerhört mycket för tillgängligheten trots allt i Sverige. Saken är att det maximala antal dagar som sätts upp i varje standardiserat vårdförlopp är ju väldigt, vad ska man säga, det är högt ställda förväntningar. De är satta utifrån om allt skulle vara optimalt i vården. Inga väntetider, all personal på plats, inga sjukdomar.
bland personalen etc. etc. Då skulle vården inte behöva ta mer än de här dagarna. Så det är oerhört högt ställda krav på de standardiserade vårdförloppen. Så jag är egentligen inte förvånad över att man inte når upp till de ledtiderna, utan, men att strävan ska vara till det mest optimala. Det är ju någonting oerhört viktigt och någonting som regeringen då har satsat stora medel på sen satsningen infördes 2015, och det har ju legat kring 400 miljoner per år till regionerna för att vidta de åtgärder som man tycker är mest rimliga i den egna regionen för att man ska kunna nå de här, det här maximala antalet dagar som en åtgärd ska ta. Ja, jag stannar där. Tack så mycket. Då går nästa fråga till Sofia Nilsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket och tack för en fantastiskt intressant förmiddag. 40% av våra cancerfall kan ju förebyggas, som ni inledde med egentligen. Och det jag upplever är att i dagsläget så har vi lyckats med rökningen på ett sätt. Där vet folk att rökning det leder till, kan leda till lungcancer. Men ett område där jag upplever att vi inte alls har lyckats på samma sätt i befolkningen, det är egentligen alkohol och fetma. Att man har inte samma kunskap i detta, att det kan leda då till cancer som man har kring, kring rökning. Så den första frågan egentligen går kanske till Socialstyrelsen. Har man, hur tänker man där? Liksom, finns det planer på just liksom en kunskapsuppdatering eller liksom där just till befolkningen för att vi ska kunna göra mer själva? Sen vill jag bara fortsätta där på temat det förebyggande arbetet. Och det är väl egentligen frågor till, som kanske går till Barncancerfonden och till Cancerfonden. Just det här kring liksom fetma, att vi vet att det är någonting som verkligen är en riskfaktor för cancer. Och det ni pratade där om att barn väljer ju inte på samma sätt vilka produkter man utsätts för eller vilka produkter man faktiskt väljer att äta eller få på bordet från sina föräldrar. Och det är ju svårt att gå in och styra vad familjer ska välja. Men ser ni liksom några konkreta delar som vi på en samhällsnivå faktiskt skulle kunna göra för just väl reklam eller exponering eller alltså delar för att liksom just få bättre livsmedel eller välja bättre produkter till våra barn? Det är den första. Och sen då finns det länder att inspireras av kring hur man faktiskt har gjort. Tack. Tack så mycket. Då går först möjligheten att svara till Socialstyrelsen. Varsågod. Tack. Ja, delar helt beskrivningen av att vi har mycket kvar att göra när det gäller alkohol och fetma. Och alkohol, då kommer vi ju, eller vi pågår en översyn nu av riktlinjerna just för att titta på kopplingen bland annat till cancer och om vi behöver revidera riktlinjerna i det avseendet och just lyfta fram det här sambandet. Det finns ju inga normer i Sverige i form av antal glas och sånt, men det finns några gamla kvarlevor som vi i den här översynen behöver adressera, och det gör vi såklart tillsammans med Folkhälsomyndigheten. Med fetma och obesitas så blir det ju ett stort steg nu när vi ändå lyfter fram det här som en sjukdom som är där vi har kunskap om hur man behandlar det och som också och, tänker jag ger en annan i alla fall som patientorganisationer uttrycker sig en annan status och tyngd till det här. Och då finns också kopplingen till cancer i de riktlinjerna. Kunskapsspridningen till övriga befolkningen, den tänker jag är en fråga som nu vi jobbar tillsammans med Folkhälsomyndigheten om. Och där är ju ett omtag nu efter pandemin eftersom vi har en möjlighet nu att lägga ännu mer fokus på breda hälsofrämjande insatser i, alltså i det breda folkhälsopolitiska spektrumet. Och där är bland annat ett samarbete inom ramen för vad vi kallar för rådet för statlig kunskapsstyrning där Socialstyrelsen och Folkhälsomyndigheterna, kommunerna och regionerna ingår tillsammans med andra myndigheter där vi tittar nu på hur vi ska kunna just jobba med folkhälsoåtgärder och information inte minst och effektiva insatser. Och då blir ju informationen till allmänheten en fråga. Men just specifikt din fråga, riktad information om koppling alkohol fetma till cancer. Där har vi inget specifikt arbete på gång nu, men det är ju möjligt att man kan tänka sig det framåt. Tack. Tack. Sen ska vi låta Barncancerfonden och därefter Cancerfonden ge sina svar också. Vi börjar med Barncancerfonden.
Ja, jag håller verkligen med om att det här med kunskap om att rökning är farligt, det vet ju alla från väldigt, väldigt unga år att det är så. Men när det gäller kost så är det ju verkligen kunskapen mycket, mycket lägre. Och då tänker jag att det är där man verkligen måste satsa mycket mer då på att få ut den här kunskapen till föräldrarna och också framföra budskapet att det är väldigt viktigt att föräldrarna är goda förebilder för sina barn. För att det är ju som med att cykla, man kan inte säga att man ska ha cykelhjälm till barnen själv inte har det, utan det är likadant här ju, att man måste ju leva som man lär då. Så att det är väl det viktigaste för att förebygga redan i barnaåren att man får cancer sen i vuxen ålder. Men vad det gäller barncancer så är det ju så att det är inte de här faktorerna som gör att man får barn som får cancer som barn. Det är helt andra faktorer. Snarare är det till exempel genetiska defekter. 10-20% av all barncancer är ärftligt, tror man. Så att det är helt andra faktorer som spelar roll där. Men det är klart att man måste påverka barn och föräldrar för att de inte ska få cancer senare i livet. Tack, Cancerfonden. Tack så jättemycket för frågan. Det finns ju såklart jättemycket som vi behöver göra på just det här området. Och Cancerfonden släppte en rapport nu tidigare i våras där vi tittade på just vilken politik som finns på området övervikt och att förebygga cancer där. Om jag ska nämna två konkreta åtgärder som vi förespråkar i den rapporten också, så är det dels det vi har pratat mycket om, en producentavgift på sockersöta dryck, där vi ser att det finns en tydlig koppling på just sockersöta dryck och övervikt och fetma. Men vi tror också att vi behöver titta mer på reklam och marknadsföring som av ohälsosamma livsmedel och hur den är riktad mot barn. Där finns det mycket som vi inte vet, men vi vet att det är någonting som man behöver se över, om man också skulle kunna behöva reglera mer för att lagstiftningen inte har hängt med. Tack så mycket. Då går nästa fråga till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för ordförande och tack för en väldigt bra förmiddag, måste jag säga. Och vi ligger verkligen i framkant i Sverige, det kan vi i alla fall vara överens om. Men det är en sak som skaver, tycker jag, och det är den regionala skillnaden på diverse områden. Och som exempel kommer jag att ta implementeringen av screening för ändtarmscancer, tarm och tjock- och ändtarmscancer, som verkligen verkar vara i långa etapper. Implementeringen går ju vansinnigt långsamt. Och sist ut är Västra Götaland 2028. Och i Stockholm har det här rullat på ett bra tag. Och det blir ju vansinnigt ojämlikt för personer då, som inte får det de ska behöva. Och jag sa kanske från början att vad min fråga går. Nej, det sa jag inte. Det går till departementet, Socialstyrelsen och SKR. Tack. Tack så mycket. Då ska vi se om Socialdepartementets tjänstemän har möjlighet att bidra med någonting där. Varsågoda. Ja, frågan var vad vi gör åt regionala skillnader. Ja, precis. Men det här är ju, alltså jag skulle säga att ojämlikhet i vården och i det här fallet och cancervården är ju, det skulle jag säga, den stora frågan. Det är den stora framtidsfrågan. För de riskerna för ojämlikhet blir ju inte mindre med den utveckling vi ser också kring ny diagnostik, screeningmöjligheter och behandlingsmöjligheter. Jag är väldigt glad, och departementet också, att vi äntligen är på rull med screening för tjock- och ändtarmscancer. Den har tagit alldeles för lång tid. Det är, något annat kan man inte säga. Vi försöker göra vad vi kan genom de verktyg vi har för att ligga på det nationella arbetet. Och vi har haft med de här insatserna kring just screening för kolorektal cancer i överenskommelserna. Det är vad vi kan göra och avsatt medel för det från nationellt håll. Ja, tack. Tack så mycket. Socialstyrelsen. Tack. Katarina Fredriksson, Socialstyrelsen. Vi har jobbat just med samordningen kring screeningfrågorna, och det nationella screeningprogrammet har vi tagit fram för några år sedan. Vi jobbar tillsammans med SKR eller RCC samverkan kring de här frågorna, där en ny samordnare har tillsatts nyligen som jobbar just med implementeringen av screening för tjock- och ändtarmscancer. Flera regioner är på gång. Arbetet beräknas vara utrullat i Sverige till 2026, det vill säga ett år efter det som står i EUs cancerplan. Men vi är på god väg att rulla ut screeningprogrammet för tjock- och ändtarmscancer i Sverige.
Tack. Tack så mycket. Vi tar en kommentar från Sveriges kommun och region också. Ja, nej, men Karin, du har ju, det är helt rätt. Men jag vill nyansera bilden lite för att det har varit en studie som har pågått sedan 2014 fram till för ett par år sedan inom området för att vi skulle lära oss hur vi ska implementera det på bästa sätt. Dessutom är det här ett komplext program. Det är inte en röntgenbild och sen så tittar man på svartvitt, utan det är en undersökning, det finns risker. Vi behöver också kompetent personal som gör den för att kunna göra rätt bedömningar. Så att man måste ha full respekt för att det är ett komplicerat program. Men jag tänker att tillbaka till er politiker här skulle jag gärna se en tydligare styrning. Om Socialstyrelsen rekommenderar ett program, då kan det inte vara fritt valt arbete i regionerna. Vem vill bo i en region där man inte inför screening? Inte jag i alla fall. Tack så mycket. Får jag lägga till en sak? Ja, Emma Spock. Ett sätt som vi har jobbat ändå när man tittar på cervix, där är det inte screening, men vaccinationsprogrammet nu för cervixcancer som då inte ligger i Socialstyrelsens rekommendation. Det vi har kunnat göra är att vi från SKR kan, vår politiska ledning, fatta beslut om att rekommendera våra medlemmar att samtliga gå in i den studien. Så det är ju ett sånt här sätt som vi kan jobba från den nationella nivån på regionsidan och försöka få till en ökad jämlikhet där till exempel. Så det är ju en sån insats. Tack så mycket. Då går nästa frågeställare är Pia Stensland, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så jättemycket. Jag vill såklart instämma i alla tack för en väldigt gedigen bild av allt från det preventiva arbetet till vård och behandling och till forskning. Jag kan också bara instämma med Hans där i vikten av ett mer samlat nationellt ansvar i de här frågorna. Jag vill först bara ge en uppföljningsfråga till Cecilia Halle angående de standardiserade vårdförloppen. För jag tänker att de här tidsgränserna som är i de standardiserade vårdförloppen, de är ju grundade på medicinska bedömningar för hur ska vi få det bästa utfallet av behandlingen och hur ska vi rädda liv. Och då tänker jag att ser vi problem med att vi inte kan uppfylla det här, då jag kanske tolkar det fel, men jag tänker att ser vi att det finns problem med bemanning och kompetensförsörjning, så är det ju där vi måste sätta insatser för att hitta problemlösningar där, istället för att säga att tidsgränserna i den standardiserade beloppen ska vara liksom målsättningar. Så att jag vill gärna ha ett förtydligande kring den delen, hur regeringen tänker från det hållet. Sen också det här med kliniska prövningar. Sverige har ju varit ett framgångsland när det gäller att vi faktiskt kan ha den bästa forskningen och den bästa miljön för att ha kliniska prövningar. Och jag har ju nåtts av de här signalerna tidigare, hur antalet kliniska prövningar minskar i Sverige, och det är otroligt oroväckande. Roger Bagge, du var inne lite på att vad är orsaken till detta, att du gärna ville kanske kommentera lite kring det, så att jag önskar gärna att du gör det. Och jag skulle även vilja att ni båda, Roger och Camilla Karlsson, kanske kommenterar lite kring hur får vi till en bättre samverkan mellan forskningen och den kliniska verksamheten i vård och behandling. För att det är så fantastiskt att ta del av den här forskningen som du presenterar också, Camilla. Det ger en sån stor skillnad för livskvaliteten och behandlingsutfallet. Tack. Tack så mycket. Då går den första till att besvara till Socialdepartementet när det gäller standardiserad vårdförlopp. Varsågod. Tack. Vi har ju sedan länge haft ett problem med tillgänglighet till vården. Och det var ju en orsak till den här satsningen naturligtvis. Det man såg på standardiserad vårdförlopp, det man såg då 2014 när satsningen kom till, det var ju att det fanns en särskilt viktig del i väntetiderna just från det att misstanke uppstår tills dess att behandling inleds. Här fanns det väldigt stora variationer över landet och här fanns det mycket att göra, därför att man vet ju att ju tidigare man upptäcker en tumör eller en cancerdiagnos, desto bättre chanser har man att överleva, och detta är ju känt. Det var ju orsaken till satsningen då. Sen har man grundat de här ledtiderna där det finns evidens. Där har man använt den, där det finns medicinska
evidens som säger att här ska det helst inte ta mer än så här många dagar etc. etc. Det har inte funnits på alla, för alla standardiserade vårdförlopp i alla cancersjukdomar. Där det inte har funnits evidens, där har man sagt att där har man tittat på vad är maximal, eller hur snabbt kan patologen till exempel göra en analys av det här vävnadsprovet och komma med sitt svar. Ja, det kan inte gå snabbare än på 2 dagar. Ja, men då sätter vi 2 dagar. Så det är så det är utformat. Och jag, självklart, det här är ju liksom ett verktyg. Standardiserade vårdförloppen är ju inget ändamål i sig, utan det är ett verktyg att pröva för att komma till rätta med, för att sätta en morot och någonting, en styråra för regionerna i deras styrning av vården egentligen. Professionen vet ju redan det här. Professionen som tar hand om konsekvenserna av alla tumörer som är för sent upptäckta så att säga, som får en mycket längre resa och ibland med ett mycket tråkigare slut. Så att jag ser det mer som ett verktyg, och att det är en rörelse som hela tiden måste pågå för att försöka pressa ut luften så att säga ur systemet så mycket som möjligt. Sen varför man inte lyckas fullt ut och liksom man inte alltid når de maximala ledtiderna eller de optimalt korta väntetiderna, det kan ju naturligtvis ha till stor del att göra med kompetensförsörjningen. Kompetensförsörjningen är ju nyckel till väntetiderna, så är det verkligen. Och det är ju en stor fråga som ligger på regeringskansliet, och regeringen kan göra vissa saker som har med utbildningssystemet att göra, legitimationsfrågor och så, men just kompetensförsörjning, arbetsmiljö, att skapa förutsättningarna för personalen att göra sitt jobb, och det ligger ju på regionerna. Men det här är ett komplext system, så att självklart är det en strävan hela tiden att försöka korta väntetiderna så mycket som möjligt. Det får vi aldrig liksom släppa greppet om. Jag vet inte om det var svaret på din fråga. Tack så mycket. Då går vi vidare till Roger Olofsson Bagge när det gäller frågan om kliniska prövningar. Varsågod. Ja, tack för frågan. Och jag tar med friheten, bryter säkert mot alla protokoll här, men att lite besvara den första frågan också. För jag var nämligen med och utvecklade de här standardiserade vårdförloppen för både bröstcancer och melanom. Och jag tror att många i professionen lite ångrar hur de mötena slutade. För det var, frågeställningen var nämligen att om ni fick oändligt med pengar och oändligt med resurser, hur snabbt skulle det kunna gå? Och så har vi utarbetat dem ifrån det. Och det gör att det blir lite som den här nollvisionen i trafiken, att alla förstår att det kommer aldrig bli riktigt helt noll antal döda i trafiken. Men man siktar mot det, och det är väl ungefär som det. Men det kommuniceras väldigt ofta som att det här är... Och vilket gör att vi har lagt väldigt mycket resurser i sjukvården på att försöka nå mål som kanske inte riktigt går att nå. Vilket har gjort att vi tyvärr har offrat andra saker. Så det vill jag bara framföra, att jag tror att man egentligen kanske skulle göra om den processen. Men sen, kliniska studier. Tack jättemycket för frågan. Jag tror att det har varit så att det är många faktorer som har gjort att det har minskat bland annat fokus på produktion. Nu svänger det, och där tror jag att de här Comprehensive Cancer Center-satsningarna kommer vara jätteviktiga. För att där måste man forska, för att annars har man ingen plats. Så det blir en tävling i det. Sen måste man inse att typer av kliniska studier för patienter har ändrats. Förr gjorde vi många studier med 5000 patienter som lottades den ena medicinen till den andra medicinen. Men den typen av studier försvinner och kommer nog egentligen kanske inte återkomma heller. Man har helt enkelt blivit mer innovativ och kan göra mindre studier. Och då vänder man sig från industrin inte längre till Sverige, för att då levererar andra länder snabbare resultat helt enkelt. Men där finns det en uppsida som vi har, och det är ju vår innovationsförmåga och life science. Nämligen att om vi kan tillsammans med industri också erbjuda en uppsida på studierna, då är de intresserade. Och då blir det de här Comprehensive Cancer Center-satsningarna, att man faktiskt knyter ihop klinik, forskning och industri i ett. Så att jag tror att vi måste tänka om där och marknadsföra oss krasst nog på ett bättre sätt. Sen är det då den andra typen av studier som inte kommer från läkemedelsindustrin, utan som kommer från oss vanliga forskare som vi kallar prövarinitierade studier. Ja, där handlar det mycket om förenklingar, regelverk, kostnader. Att göra en läkemedelsstudie idag som en egen prövare är väldigt, väldigt svårt och väldigt, väldigt kostsamt. Får vi hjälp från Cancerfonden och andra bidragsgivare för att driva det. Men där tror jag att man kan göra mycket stora förenklingar och underlätta för forskare att göra de studierna så att patienter får tillgång till det.
Tack så mycket. Vi lyssnar också till Camilla Tellenberg Karlsson. Varsågod. Ja, tack så mycket för frågan. Klinisk forskning ligger mig väldigt varmt om hjärtat, så att det var trevligt att få just den frågan. Jag håller med om mycket som det Roger har sagt. Det är oerhört komplicerat att starta en klinisk prövning som är akademisk initierad. Det är väldigt mycket regelverk och de ska ju finnas där för det är till säkerhet för patienterna med etik och regler kring Helsingforsdeklarationen. Men det jag kanske också skulle önska är ett väldigt tydligt mål, att vi ska sätta mål hur många patienter av våra cancerpatienter ska kunna inkluderas i en klinisk prövning. För har vi ett tydligt mål att jobba emot också, så blir det mer fokus på att vi måste ha resurser för att göra det här. Vi behöver forskningssköterskor som är liksom dedikerade för att ta hand om patienterna, ta hand om proverna, se till att röntgenundersökningarna görs i rätt tid och så vidare. Men sen tänker jag också att ja, Comprehensive Cancer Centers absolut, men Sverige är ett väldigt långt land. Är man cancersjuk så kanske det inte är så väldigt lätt att resa väldigt långt. Så att man också skapar möjligheter att ha klinisk behandlingsforskning lite närmare patienterna. Att även mindre sjukhus ges möjlighet att kunna vara med på det här. Kanske förstås kopplade till ett Comprehensive Cancer Center eller ett universitetssjukhus. Att man kan decentralisera lite grann också, även om de allra mest komplicerade kanske fas 1-prövningarna behöver finnas på ett universitetssjukhus. Så att mål, tänker jag, och möjligheter, lite fotfolk som är dedikerade för jobbet, men också försöka få med mindre sjukhus. Tack så jättemycket. Då går nästa fråga, kommer ifrån Rebecca Lemoyne, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Jag missade en liten del av den här frågestunden för jag var tvungen att också amma. Och det är ju ett sätt att förebygga bröstcancer. Men nog om det. Jag undrar om de här preventiva åtgärderna. Där betonas väldigt mycket om alkohol och tobak. Men inte så mycket om rött kött. Alltså kost nämns ju. 2012 så hänvisade Cancerfonden bland annat till en amerikansk studie där man visade på kopplingen mellan rött kött och cancer. Och Livsmedelsverket, där skriver man att det finns forskning som visar att rött kött ökar risken för cancer, men ändå så saknas det här i den cancerstrategin som finns nu. Och vad gäller tobak och alkohol så nöjer vi oss inte med att Livsmedelsverket skulle skriva att vi bör undvika det. Det står på Livsmedelsverkets hemsida 500 gram per vecka är rekommendationen. Men eftersom att vi inte nöjer oss med en rekommendation vad gäller tobak och alkohol, utan vi behöver en större medvetenhet om det här, så undrar jag hur ni ser på det här och hur ni tror att vi kan nå förändring på bästa sätt. Vem vill du ställa frågan till? Kanske då Cancerfonden och Socialstyrelsen. Tack så mycket. Då börjar vi med Cancerfonden. Varsågoda. Uppfattar jag frågan rätt om du frågar hur vi skulle kunna arbeta mer kring just rött kött och kopplingen till cancer? Ja. Jag tänker att det är en del av den europeiska cancerkodexen där man just lyfter rött kött som en faktor. Och vi pratar ju om det utifrån att kost, alltså, som är en egen riskfaktor, där rött kött är en del av det. Och jag tänker att det är där i den diskussionen när man pratar om kost och där man måste belysa det. Och det tänker jag att vi försöker lyfta av att det är en del av att prata om våra kostvanor och hur de leder till cancer. Där rött kött är en faktor. Jag vet inte om mina kollegor vill tillägga någonting. Nej, Karin Lind här från Cancerfonden. Nej, men det är väl en fråga där det är dels såklart att det är viktigt att hela tiden beforska för att just veta vad det är som man behöver ändra. Och sen så är det ju ett stort mått av kunskapsspridning som kommer in här på samma sätt som kopplingen mellan alkohol och cancer. Att när vi nu ser att det finns en koppling, att vi måste göra fler medvetna om det. Och det handlar ju kunskapsutveckling och möjligheterna för vårdpersonal att vara medvetna om den typen av förändringar. Men såklart också barn och unga, inte minst, där man ju behöver sätta in åtgärder. Kunskap i skolan och kunskap till barnen, så att många olika sätt. Så kunskapsspridningsfokus i det här området. Tack så mycket. Jag ska se om Socialstyrelsen har något att bidra med. Varsågod.
Nej, men vi vill såklart instämma i de breda, vikten av de breda insatserna. Att det handlar om konsumentinformation. Vissa länder jobbar ju med det som Cancerfonden har lyft fram. Skattefrågor och olika strukturer för att styra konsumenternas konsumtion också. Från hälso- och sjukvårdens sida så är det ju, kommer det ju in då på levnadsvanor och där att göra de rekommendationerna och i alla de områden dietisterna är inblandade och ja, barnhälsovård och så vidare. Så att där så bedömer jag att man har den kunskapen, men jag tror nog att den här bredare konsument- och invånarinformationen är viktigare här. Tack så mycket. Då ska vi se, Dag Larsson har bett att få ställa en fråga. Varsågod. Tack så mycket och tack för en mycket intressant förmiddag. Man slås ju faktiskt av flera saker. En sak är ju att svensk cancervård håller väldigt hög kvalitet. Men samtidigt så är det ju oacceptabla både geografiska skillnader och socioekonomiska skillnader som väcker en hel del funderingar kring hur vi skulle kunna bli bättre. Och jag vet ju att vi riksdagsledamöter kommer ju att rikta väldigt mycket krav både mot regeringen men också gentemot sjukvårdshuvudmännen, regionerna, för hur vi ska kunna få en bättre, mer jämlik cancersjukvård i Sverige. Av den anledningen, jag tycker ändå att det är intressant att höra, så skulle jag vilja rikta en fråga till Hans Hägglund från SKR och vända på perspektiven lite grann. För vi kommer att rikta mängder med krav så att vi ska få en bättre cancervård utförd av våra regioner. Men har regionerna, sjukvårdshuvudmännen, vad har ni för önskemål och synpunkter på vad staten skulle kunna göra för att vi skulle kunna få en bättre cancersjukvård i Sverige? Tack så mycket. Varsågod, SKR. Ja, men tack och stort tack för frågan. Jag tänker att vi idag arbetar vi med årliga canceröverenskommelser. Jag tror att det skulle vara en stor fördel om det blev en mer långsiktighet i dem. Det är en sak. Jag tänker också på, vi var inne på det, att man kan då, ni kan styra lite tydligare. När Socialstyrelsen har en rekommendation om ett screeningprogram, då ska det vara tvingande att genomföra. Jag tänker också att vi har haft ett otroligt stort fokus på ledtider. Det är viktigt att utredas standardiserat. Men jag tänker att fokus behöver förskjutas mot prevention. Och där skulle jag kunna se att man går från en kömiljard till en preventionsmiljard till exempel. Det är också viktigt att ställa krav och på uppföljning. Att man visar att regionerna visar ett intresse för resultaten och den dag, att det finns en uppföljning så att man kan återkoppla till vården. Och så ett tydligare fokus på FoU-frågorna, diskuterade kliniska studier till exempel. Det är ju idag följs man på produktion men inte på hur mycket forskning man bedriver. Och det är helt avgörande för, som Roger visade, för svensk framtida cancervård. Det är väl de delarna jag tänker skulle kunna vara viktiga. Tack så mycket. Då går nästa fråga till Camilla Valtersson Grönvall, Moderaterna. Stort tack för ordförande och verkligen ett väldigt stort och varmt tack till den här fantastiska förmiddagen då vi har diskuterat de här väldigt viktiga frågorna. Och jag kan konstatera att den nationella cancerstrategin som alliansregeringen införde 2009 har tjänat Sverige väldigt väl, men att det av olika skäl nu, inte minst det vi har hört här under förmiddagen, finns anledning att uppdatera den. Preventionen är ju ett sådant exempel vi precis nämnde. Ja, och jag beklagar verkligen att statssekreteraren Tobias Lundin Gärdås inte hade möjlighet att prioritera att vara med här på den här frågestunden, för han pratade ju väldigt varmt om de viktiga standardiserade vårdförloppen, och det är flera av mina kollegor som har nämnt dem, men jag vill återigen ta upp dem. Jag tänker att jag skulle rikta frågan både till de läkare vi har här i form av Camilla Tellenborg Karlsson och Roger Olofsson Bagge och även Hans Hägglund, vår nationella samordnare. Alltså, jag är bekymrad över att vi ser idag att vi är nere på en måluppfyllelse när det gäller prostatacancer på 30%. Sen 2018 så har det sjunkit från 41 tror jag till 30. Och det här kan ju också få en allvarlig påverkan på långsiktigt på legitimiteten i det här systemet när man ser att man har så låg måluppfyllelse. Och i den andra stora cancerformen, bröstcancer, så är vi nere på 44%. Så frågan är, vad gör vi? Vad behöver ni
i er verksamhet för att faktiskt kunna möta de här problemen och kunna förbättra ledtiderna och måluppfyllelsen när det gäller de standardiserade vårdförloppen? Och vad ser SKR samlat att vi behöver göra för att arbeta med det här? Vi ser också att packeförlöp, som är mål eller förebilden för våra standardiserade vårdförlopp, de innehåller så mycket mer än vad de standardiserade vårdförloppen. Är det läge för att göra ett omtag? Behöver vi införa mer av packeförlöp i Sverige istället för det som idag är de svenska standardiserade vårdförloppen? Tack. Tack så mycket. Då frågar vi först Camilla Tellenberg Karlsson. Varsågod. Ja, tack för frågan. Det är ju absolut precis som du säger att prostatacancer, som ju då också råkar vara mitt område, inte alls fyller målen om man tittar på ledtider framför allt. Men också andelen som inkluderas och utreds efter det här. Och där är det ju, som några av er har varit inne på, också regionala skillnader ganska tydligt. Och lite som Roger var inne på, att när vi fick det här uppdraget att ta fram de standardiserade vårdförloppen, för jag var också inne i det arbetet, så skulle vi göra det efter absolut bästa möjliga, ett drömscenario. Hur lång tid tar det att ta biopsin? Hur lång tid tar det för den elektroniska remissen att nå och registreras? Alla små detaljer skulle vi liksom fila på. Hur fort skulle vi kunna göra det när allt flyter perfekt? Och så är det ju inte. Och det är inte heller medicinskt nödvändigt att ha de här exakt superkorta tiderna. Så där kanske ett omtag att fundera på vad är medicinskt nödvändigt för att det här ska bli en bra överlevnad. Vad behöver vi och vad skulle vi liksom önska i den bästa av världar? Så kanske ett omtag. Men sen också något som har hänt väldigt mycket, det är att man måste ju ändå prioritera med de resurser man har. Och tar man då urologin, alltså cancersjukdomar som har med urinblåsa, med prostata, med njurar att göra, de har ju alla standardiserade vårdförlopp och som konkurrerar lite med varandra. Och det blir lite undanträngningseffekter. Vilket behöver man göra först? Jo, men urinblåsecancer är generellt sett en cancer som är mer aggressiv. Så den måste komma lite före prostatacancer som är lite snällare i sitt förlopp ofta. Vi måste hela tiden brottas med de prioriteringarna. Och då, med alla de resurser som man ändå har, så har man visst antal huvuden som ska göra jobbet. Och då måste vi fördela. Och där har det fallit ut till nackdel för prostatacancer. Så tråkigt att säga, men kanske några fler huvuden också. Och ett omtag i förloppen. Tack så mycket. Roger Olofsson Bagge. Ja, jag berörde ju delvis den här frågan tidigare också. Det jag skulle vilja lägga till, förutom Camillas jättebra svar, det är väl möjligen det här med tvingande åtgärder. Jag tror att måltalet måste justeras till vad som är medicinskt rimligt. För det är precis som du säger, det är jag vill verkligen trycka på det, att det ger undanträngningseffekter annars, att vi fokuserar exempelvis på bröst och prostat, så det är en annan patientgrupp. Så att måltalet måste utgå från vad som är medicinskt rimligt. Sen är det orimligt för patienter att, som tror att de har cancer, att behöva gå 3 månader innan för reda på att de inte har cancer. Så vi ska inte glömma bort det perspektivet heller. Men det kanske inte ska väga riktigt lika mycket som det har gjort i de här standardiserade vårdförloppen hittills. Men sen kommer det här med tvingande åtgärder. Att om man nu missköter sig, som jag och min region gör, ja, alla gör det. Vad händer då? Ja, det händer ingenting egentligen. Det kommer en litet stapeldiagram och så raderar man det på posten och så kommer det nästa år igen. Och då har vi då med det här med styrning som jag tror måste bli betydligt tydligare ur inte ett regionalt perspektiv utan ett statligt perspektiv att påverka regionerna, för att processerna sker väldigt olika i regionerna, det är, så är det. Tack så mycket. Hans Hägglund. Ja, när jag läser EU:s cancerplan, då noterar jag att den här frågan inte överhuvudtaget tas upp. Och det säger kanske en del ändå om ledtidsfrågans stora fokus i Sverige och de nordiska länderna. I Danmark var det ju för att man hade Europas sämsta canceröverlevnad. Man var tvungen att göra någonting drastiskt. När vi införde det i Sverige, då hade vi Europas bästa canceröverlevnad. Så var det igen, om man nu ska gå och titta tillbaka, var det här de rätta åtgärderna vi gjorde? Ja, det var det på ett sätt, för att vi fick en
Vi fick ett standardiserat sätt att utreda våra patienter. Som medborgare kan man känna sig trygg om man söker på sin vårdcentral. Att man ska utredas på ett och samma sätt. Det fastnar inte i en fax. Det fastnar inte för att man inte har en kontakt inne på sjukhuset och vet vem man ska kontakta. Så att det har varit bra och det har också tjänat oss väl. Vi har två mål. Vi har ett 70% mål och ett 80% mål. 70% målet innebär att 70% av våra cancerpatienter ska inkluderas i ett förlopp. Och det gör det i riket. Det finns skillnader mellan regionerna, absolut. Men där kan vi göra lite mer. 80%-målet, det når vi absolut inte. Precis som du är inne på, Camilla. Det finns stora ojämlikheter dessutom. Men jag tänker att när jag åkt runt i de olika regionerna och försökt att förstå det här och pratat med företrädare för vården, beslutsfattare och så vidare, då ser jag att det skiljer sig väldigt mycket åt ute i regionerna hur man har tagit den här frågan. Har man tagit den på allvar? Hur har man använt sina pengar? Och vi vet ju inte det. Hur har man använt pengarna för att förbättra? Jag ser i vissa regioner att man har inte gjort så mycket. I andra regioner har man gjort väldigt, väldigt mycket. Och Roger är väl inne på det. Ska vi sätta ett större tryck när vi skickar ut pengar? Eller ska det vara fritt valt arbete? Det är väl en fråga jag måste ställa, tänker jag. Och det sa Cecilia så väl, tycker jag, att när det här startade, då var det professionen som tog fram tiderna i alla bästa världar. Och det är klart, man ska ju sätta en vision såklart och jobba mot den. Men i ett omtag, om vi nu ska titta på den europeiska cancerplanen och hur den kan integreras, då måste man fundera på om de här tiderna är medicinskt motiverade eller inte. Och jag tänker så här, vi kanske inte ska ha så stort fokus på tiderna utan sätta fokus på andra delar som kan ge värde för patienterna när det gäller överlevnad. Och då är det prevention, det är att vi upptäcker det här tidigare och det är rehabilitering för en bättre livskvalitet som några exempel. Men det är också hur vi använder vår nya diagnostik och läkemedel. Tack. Tack så mycket för frågor och svar. Nu lämnar vi oss för avslutning och då vill jag lämna ordet till utskottets vice ordförande Kristina Nilsson, Socialdemokraterna. Tack så mycket, ordförande. Ja, jag är fantastiskt glad att vi har fått haft den här förmiddagen tillsammans. Där vi verkligen har satt fokus på vilken utmaning vi har framför oss när det gäller cancerfrågorna. Det är ett hisnande perspektiv att var nionde sekund drabbas en människa inom EU av cancer. Ett barn per dag i Sverige. Och att egentligen är vi alla berörda på ett eller annat sätt av att antingen drabbas själv eller ha människor i vår närhet som drabbas. Så det kan ju kännas tungt att tänka. Men den här förmiddagen tycker jag också har gett oss väldigt mycket hopp. Till exempel när jag lyssnar på Camilla och Roger som i sitt dagliga arbete arbetar praktiskt med de här frågorna och faktiskt hjälper människor på riktigt i verkligheten. Det viktigaste tror jag är när det gäller att bekämpa cancer, det är att vi på alla nivåer gör allt vad vi kan tillsammans. Det var så bra uttryckt här att cancerpreventionspolitik är politik som är viktigt på riktigt. Vi politiker tycker naturligtvis att all politik är viktigt. Men jag tror att just när det gäller cancerprevention så har vi väldigt mycket mer att göra. Jag tror att vi behöver samverka och samarbeta på alla nivåer. Vi behöver jobba riksdagen tillsammans med regeringen. Vi behöver jobba tillsammans civilsamhälle, organisationer, forskning, företag och profession. Och efter en sån här gedigen frågestund tänker jag att vi politiker kanske ska ställa en fråga till oss själva. Vad kan vi komma överens om och vad kan vi göra tillsammans för att vi ska komma längre när det gäller både utvecklandet av vård och behandling och när det gäller prevention?
Jag är glad att vi i socialutskottet har en tradition av att vara duktiga på samarbete, att kunna komma överens. Och just när det gäller cancer tror jag att vi kommer att fortsätta att jobba med det väldigt mycket tillsammans. Med det vill jag tacka alla er som har varit här idag, som med er expertkunskap har hjälpt oss att både öka vår kunskap och kanske ge oss nya tankar och perspektiv kring den viktiga fråga som det här faktiskt är. Så varmt tack för idag och på återseende och återhörande. Tack! Men fem, för jag har lite svårt att vara tillbaka redan till fem, tror jag. Tack själv.